ska jag ta nästa. Välkomna Maria. Ja. Yes. Den tar du någon annan så det helt okej. Alla är påslagade men den är ju som närmast. Ja, just den. Hjärtligt, hjärtligt välkomna allesammans. Det här är den fjärde gången vi genomför Young Startup Day i Umeå. Jag heter Gustav, kommer från företaget Aptum som är med och arrangerar det här. Jag har äran att få presentera våran moderator och konferensier för den första akten. Det är den ständige moderatorn kan man nästan säga. Och den också eminente affärscoachen för Uminova Innovation. Maria Olofsson, välkommen. Tack, tack Gustav. Jag får säga god morgon. Mår vi bra? Pigga, alerta, laddade. För en förmiddag med inspiration. Och precis som Gustav nämnde så är det fjärde året som vi kör Young Startup Day. Och varför det då? Jo, men vi tycker ju att det är så himla viktigt med företagsamhet, entreprenörskap och att inspirera, peppa och fira också. För det tror jag är jätteviktigt, att man ska fira framgångar och det kommer vi göra idag. Man behöver också visas på att för att våga satsa så man kommer alltid misslyckas. Det gör man, stort eller litet. Men det är bara att bita ihop och gå vidare och det kommer ni nog få höra idag att det krävs några misslyckanden på resan. Men fjärde året i rad som vi gör det här och det har liksom växt varje år, det känns jättekul och man kan säga att vi har delat upp det i två delar, akt 1 och akt 2 idag helt enkelt. Och det är Umeå kommun genom näringslivsservice, Länsstyrelsen, Ung Företagsamhet, Uminova Innovation, Företagarna, Big Factory, Expression och Aptum som ordnar den här förmiddagen.
Vi tror ju på att det ska vara fler företagare, och ung företagsamhet tycker jag är jättehäftigt att se att det är nästan var tredje gymnasieelev som faktiskt kör ett UF-företag. Och jag vet att många av er som sitter här kanske ska eller har startat sitt UF-företag. Och sen när ni är klara så vill vi ju såklart att ni ska komma vidare till någon av alla de stödorganisationer som finns. För det finns massor med hjälp att få. För att våga satsa, hitta rätt i den här resan som kan vara lite berg-och-dalbana, upp och ner helt enkelt. Så tveka inte under pausen att ta hjälp, fråga oss. Vi kommer ha lite idédrop-in som vi kallar där ute. Bara för att ni ska kunna bolla tankar, funderingar med oss. Men två akter som sagt, fram till 9:30 nu, sen ska vi fika och sen kör vi vidare efter fikat. Men den första talaren träffade jag över en lunch. Och alltid när jag träffar entreprenörer så tycker jag det är lite spännande att se så här, har de någon glimt i öga för något när vi pratar om något speciellt? Vart kommer passionen fram? Och jag kunde direkt se att det här var en person som det fanns massor med driv. Jag tror att han har gjort en resa, ni kommer föra den, när han liksom hela tiden har satsat, vågat satsa. Han har gått på några smällar, men hela tiden lyssnat på vad är det jag egentligen har talang och är bra på? Och någonting som jag såg, så fort han började prata om människor, då gick han igång lite extra. Och han jobbade just för att hitta sin nisch, där han 2015 startade Professionals Nord. Och nischen blev Norrland, att jobba mot Norrland. Och då handlar det också ibland att våga bli riktigt bra på någonting och våga säga nej. Så att det är Norrland fortfarande. Och grunden var på något sätt att verkligen jobba hårt, för det är det som ofta krävs. Det går inte så snabbt som man tror. Även om jag måste säga att jag tycker det har gått väldigt snabbt. För faktiskt, 2018, 3 år senare, så har han 42 anställda och närmare 100 miljoner i omsättning. Det kan man väl säga har gått ganska snabbt ändå. Det är lite ovanligt snabbt, ska jag säga. Så drivkraft finns det, passion finns det. Och jag tror att han har hittat sitt kall som han är bra på. Jag tycker vi ger Mattias Mattsson en stor och varm applåd. Tack så mycket. Tack så mycket, tack så mycket. Känns otroligt kul att få vara här idag. Jag ska få möjlighet i dag att berätta egentligen lite kort om den resan som jag har gjort än så länge. Egentligen från att inte komma från en företagarfamilj, satsa på innebandy, till att idag 5 år senare få driva 3 olika bolag med 42 anställda i ett av bolagen, 10 i ena och rätt nystartat med 4 i det sista, med en omsättning på över 100 miljoner. Och det känns otroligt roligt att få vara med här och dela med mig av det. Kort jag ska prata om är egentligen min bakgrund. Vart kom jag ifrån? Vad har jag gjort för någonting? Är det någonting speciellt som har tagit mig dit jag är idag? Det är mina arbetslivserfarenheter, och vi ska få möjlighet att titta närmare på de bolagen som jag har byggt upp än så länge. Och det sista vi ska fokusera på, det handlar egentligen om mina 3 tips. Konkreta tips som jag tycker att man ska våga ta till sig för att förtydliga att det är inte så svårt som man tror att våga ge sig ut och starta företag och faktiskt kunna lyckas. Så det är det jag tänker att jag ska få gå igenom idag. Men jag ska börja i rätt ände och presentera mig själv. Jag heter ju som sagt Mattias Mattsson. Jag är född och uppvuxen här i Umeå. Har bott här i egentligen hela mitt liv. Gick gymnasiet, så började jag och gick ledarskapsprogrammet på Dragonskolan. Jag har gick då också något som heter Riks innebandygymnasium, om ni känner till vad det är. Jättemycket fokus på att satsa på min idrottskarriär. Och det var innebandy som jag hade valt att satsa och fokusera på som jag kände var roligast. När jag sen fick möjlighet att gå ut från gymnasiet så drog min satsning har alltid funnits där. Att vill jag ha någonting att pinpointa, att det är någonting som jag ska få driva mot och satsa för. Och i det tidiga skedet i min karriär så handlade det om idrotten. Det var innebandy. Jag fick möjlighet att spela i elitserien nu med City. Jag fick möjlighet att ta upp dem i elitserien först till att börja med. Och sen så fick jag spela där i 3 års tid. Vilket var fantastiskt, fantastiskt roligt. Samtidigt ändå ganska begränsande i samma veva. För det gjorde att jag har alltid velat att jag på något sätt ska få
men satsa på min civila karriär. Och innebandyn, det var ett jättebra komplement för mig i ett tidigt skede att få lägga in all den energin som jag har och fokusera fullt ut på någonting. Men det gjorde också att jag blev ganska begränsad i vad jag kunde göra i övrigt. Jag fick tillbaka när jag skickade över min presentation som är så där halvt ordentligt genombearbetad. Men jag tänkte att jag får kompensera det med att ha bra energi på scen istället. Så jag fick tillbaka att den här bilden kan du inte använda. Jo, så är det den enda jag har. Så det var den här bilden. Och det fick möjlighet att göra då. Det var att jag spelade innebandy i Umeå City och jag har jobbat med allt möjligt under mina första år. Jag kommer gå in på det på nästa slide. Att jag har... Ja, jag har gjort precis allting man kan göra under 2,5 års tid, så kommer det att det är ganska många olika saker som jag har testat på. Men innebandy var mitt fokusområde. Så jag tog möjligheten när den gavs, att jag fick ett erbjudande om att flytta till Norge och spela innebandy elitserien där i en av de bättre klubbarna i Norge. Så jag tackar ja till den möjligheten, för det är så jag är gjord. Jag vill få möjlighet att tacka ja till de absolut flesta möjligheterna som dyker upp. Så jag flyttade till Norge, fick faktiskt möjlighet att bli norsk mästare i innebandy, NM-guld kallas det. Det är inte så coolt, det är ingen annan förutom jag och några till som spelade innebandy. Men jag fick vinna i alla fall, så det var ju steg i rätt riktning. När jag hade varit i Norge, det här var 2008, så kände jag att jag hade gjort det här i 4 år. Jag hade satsat stenhårt, jag hade tränat varenda dag och jag hade spelat match varenda kväll. Men jag visste att jag ville mer. Jag visste att jag ville starta företag. Så det jag gjorde då var att jag började fundera på vad är jag riktigt, riktigt duktig på? För jag har hört det att om man ska starta företag, så måste man vara riktigt, riktigt duktig. Man måste ha en unik affärsidé. Man måste kunna precis allt inom det här specifika området. Så jag tog mig en ordentlig funderare. Och så tog jag reda på vad är jag riktigt, riktigt duktig på. Och jag kom fram till att det var precis ingenting. Det var inte så exakt vad jag hade tänkt att komma fram till. Jag hade ju tänkt att jag skulle hitta min perfekta idé och min nisch. Och något som skulle göra mig unik. Så jag fick helt enkelt ändra på det. Så när jag flyttade tillbaka från Norge, då vände jag på det. Och så istället för att fundera på vad jag är riktigt, riktigt duktig på, som det faktiskt inte fanns, så ändrade jag på det. Och så tog jag reda på, vad tycker jag är riktigt, riktigt kul? Vad brinner jag för? Vad är det som får mig, precis som jag fick höra här tidigare, vad är det som får det att glimta lite grann i ögonen när jag får göra det här? När jag får möjlighet att jobba med det här eller utföra det här? Och då kom jag fram till två saker. Två saker som för mig gjorde att det pirrade till lite extra, som jag var beredd att lägga in den här extra energin. Och det ena, det var att få jobba tillsammans med människor. Att få socialisera. Att få möjlighet att träffa nya människor. Ibland det absolut roligaste som jag vet. Antingen i den här formen eller i ett möte med en person som ska söka jobb eller med en kund. Eller få möjlighet att sitta i ett möte med en människa där jag ska få möjlighet att påverka. Det är det ena. Och det andra som jag tyckte var fantastiskt kul, det var att få anordna saker. Jag har alltid från att väldigt tidig ålder så har jag börjat med att anordna om det ska vara midsommarafton. Ska vi ordna med tävlingar och lekar och det ska vara allt möjligt. Och vi ska ha olika fester och vi ska ha teman och vi ska ha olika spektakel av massa olika slag. Och det jag tyckte var fantastiskt kul också. Så då tänkte jag så här, fan om jag kombinerar de här två, då kommer jag åtminstone brinna för allt i livet för det jag ska göra. Så det gjorde jag. Och jag startade mitt första företag 2009. Och då startade jag ett eventföretag. Så jag startade ett eventföretag från absolut ingen grund överhuvudtaget. Jag kunde ingenting om det. Jag hade ingen kunskap, ingen erfarenhet, ingenting överhuvudtaget. Men jag visste att jag brann för det. Så på vägen dit så kan man egentligen säga så här att jag fick möjlighet att göra otroligt, otroligt många olika saker. Och då ska ni komma ihåg att det här är 2 års tid som jag har gjort det här på. Och det är att jag har jobbat som målare. Jag har varit vaktmästare, försäkringsrådgivare, lagerarbetare, telefonsupport, butiksmedarbetare och 2 till som jag inte kommer ihåg vad det var. På ganska kort tid. Och då kan man ju fundera på, det här visste ju inte jag då, men i efterhand så när jag tittar tillbaka på det här så var ju alla de här var ju rätt val för mig. Varenda arbete jag någonsin har haft var rätt val, för då kunde jag checka av att det var inte det här jag ville göra. Om jag inte hade gjort någon av de här så hade jag inte tagit mig till det sista.
Och det var att få jobba med sälj. För mig är sälj egentligen alla interaktioner med en annan människa. Oavsett om det handlar om vem som ska diska eller städa där hemma, eller vilken av oss som ska, vilket resmål vi ska åka med kompisgruppen, eller hur jag ska sälja in till SCA att de ska våga ha sin första firmafest hos 21-åriga mig som aldrig har jobbat med det här överhuvudtaget, istället för att gå till Folkets hus som de har gjort de senaste 14 åren. För mig handlar det om att få jobba med interaktionen med andra människor. Och det här insåg jag att jag var duktig på. Alla de andra, ärlighetens namn, katastrofalt dålig. Men där träffade jag rätt. Så med andra ord, varenda gång jag gjort ett vägval och vetat att antingen så vart det dåligt, vilket de första 6-7 stycken var, så var ju det rätt val. Det var ju rätt val att våga göra det för att sen veta att jag inte ville göra det. Hade jag inte gjort det så hade jag ju inte vetat vad jag ville göra. Då hade jag varit kvar på någon av de här längre ner. Och sen så hade jag fortfarande funderat på vad är det för bolag jag ska starta. Vad jag ska göra i framtiden. Men jag fick möjlighet att ta reda på vad jag kände att jag var duktig på. Vad jag tyckte var otroligt roligt. Så jag startade mitt första företag 2008 då. Och det var ett eventföretag. Otroligt lärorikt. Jag gick på varenda mina man bara kan gå på. Vi hade ingen som coachade mig. Ingen som sa att det där var inte bra. Hur mycket kaffe ska jag ha för 900 personer? Jag har ingen aning. Och det var ganska ofta fel. Men jag försökte överkompensera det med att otroligt trevlig personal att säkerställa att alla skulle trivas. Och att om jag gjorde fel så bad de ursäkt. Det kom man ganska långt på. Så mitt mål det var alltid att en kund skulle vara så pass nöjd att de kunde rekommendera mig vidare. Mer nöjd än så vart de aldrig. För det var alltid någonting som var fel. Men det räckte. För att kunna driva på det i 2 år. Under den här tiden som jag hade eventföretaget så gjorde jag också några av de här sakerna. För att dryga ut kassan. Det var ingen lönsamhet i den verksamheten, men det var förbannat kul. I slutet av den här perioden på 2 års tid, slutet av 2010, så gjorde jag ett event för en branschkollega till oss. Som uppenbarligen tyckte att det var inte så pass dåligt, utan de kontaktade mig efteråt och frågade om jag var intresserad av att börja hos dem. Och jag kände att jag var rätt nöjd med det här. Jag hade fått gjort det i egen regi i 2 år. Jag hade fått satsat fullt ut på något som jag tyckte var fantastiskt kul. Men jag var beredd på nästa steg. Så jag var erbjuden att bli säljare för dem. Och de hade verksamhet här i Umeå men ingen verksamhet i Sundsvall. Så då sa jag att om jag ska ta den här möjligheten, då vill jag få möjlighet att flytta till Sundsvall. Jag hade varit i Sundsvall 2 gånger och spelat innebandy. Det var ungefär vad jag visste om Sundsvall. Men jag tänkte att om jag skapar mig själv den möjligheten att jag flyttar till en stad där de inte har verksamhet, då måste mina möjligheter vara otroligt mycket högre än om jag kommer in som person nummer 10 eller 12 på plats här i Umeå. Så jag valde att skapa mig de förutsättningarna själv, så jag fick den möjligheten. Jag flyttade till Sundsvall 2011 och så fick jag möjlighet att köra igång deras verksamhet där. Min känsla där någonstans var att få driva det lilla bolaget i det stora bolaget. Det var absolut inget eget företag. Det var en filial. Det var en verksamhet för ett stort bolag där jag fick driva ett av regionskontoren. Men jag satsade på det fullt ut. Och jag gjorde det rätt bra. Jag gjorde det under 3,5 års tid. Och det jag kände under den här tiden, det var att jag lyckades få jobba med fantastiska kunder. Jag fick anställa människor i min interna organisation som var otroligt, otroligt duktiga medarbetare. Ofta var de flesta av dem var faktiskt bättre än mig på de flesta områdena. Men jag var riktigt fast på ett. I det här fallet 2 då. Jag var duktig på att sälja och jag var duktig på att se till att människor tyckte att det var kul att gå till jobbet. Så 2014 så kände jag att jag var sugen på att ta nästa steg. Jag ville först och främst antingen göra det inom bolaget men få starta nya kontor, nya regioner och få expandera min satsning. Tog den dialogen tillsammans internt med min chef och fick tillbaka att vi hade helt olika åsikter om hur vi skulle driva den verksamheten. Så där och då bestämde jag mig hösten 2014 så bestämde jag mig för att jag ska inte fortsätta med någonting som jag inte brinner för. För fram tills dess hade jag brunnit för det här. Fram tills dess hade jag tyckt att det var otroligt roligt. Jag var beredd att lägga all tid och energi som bara fanns. För jag tyckte det här var så förbannat kul. Men när den energin försvann. Och den möjligheten inte fanns kvar att utvecklas. Då tog jag möjligheten. Och så sa jag upp mig. Och så startade jag bolaget Professionals Nord.
Och det var helt enkelt, det var en ganska enkel ekvation. Jag har aldrig påstått att det här är något helt innovativt, att det är något helt nytt, att det är något som ingen annan kan göra. Det har jag aldrig sagt. Men jag har sagt att om alla andra stora aktörer som finns i hela Sverige fokuserar på Norrland med sin vänsterhand eller kanske till och med lillfingret på sin vänsterhand och driver den verksamheten, så är jag helt övertygad att om jag tillsammans med de absolut bästa människorna i Norrland får möjlighet att fokusera bara här. Vi ska bara skapa och bibehålla arbetstillfällen. Vi ska bara säkerställa att det är här vi har vår interna personal. Vi ska jobba närmare våra kunder. Vi ska vara en ännu mer attraktiv arbetsgivare. Vi ska kunna rekrytera de bästa människorna. Och vi ska se till att de stannar så länge som bara möjligt. Då är jag övertygad om att jag kommer göra det här bättre än vad alla andra stora aktörer kan göra. Så jag gick till banken och så sa jag, jag har en jättebra idé här. Och så frågade de, vad är idén? Och så sa jag, ja, Norrland, det tyckte de var inte så jättebra. Nej, tyckte jag så här. Men finns det någon möjlighet att jag kan få något stöd? Så där. Ja, men de funderade ett tag och så frågade de, vad hade jag för omsättningsmål? Då? Så här, vad ska jag göra första året? Om jag sa det att 10 miljoner. 10 miljoner ska jag göra. Jag vet att jag har förutsättningar för att göra det. Nej, det fick jag inte. För då måste man ha något som heter checkkredit så att man kan få pengar när man behöver det. Om man säljer mer än vad man har pengar till själv. Och det hade jag ju tänkt att göra. Jag hade ju tänkt att sälja en jäkla massa. Så att jag gick tillbaka och så sa jag, men om jag omsätter 5 miljoner det första året, får jag checkkredit på det? Ja, men det tyckte de. Det kunde de gå med på. Så jag fick den checkkrediten, jag körde igång verksamheten och sen så jobbade jag i 3 månader. Och efter 3 månader så hade vi spräckt gränsen på 5 miljoner. Vi hade helt enkelt hittat en nisch där människor i Norrland tycker att det är viktigt att jobba lokalt. Och att säkerställa att kompetensen ska både komma tillbaka till Norrland men stanna här. Och vi gjorde ingenting helt unikt. Vi uppfann inte hjulet igen. Vi skapade ingenting helt galet. Utan vi tog någonting som fanns. Vi gjorde om det en del, förädlade det och så gjorde vi det till vårt eget. Och det var den effekten som vi fick på det här. Att första kvartalet omsatte vi 5 miljoner, andra kvartalet var vi uppe på 10, tredje kvartalet var vi uppe på 15. Och vi slutade första året att omsätta 24 miljoner kronor. Och det här var inte min förtjänst. Min förtjänst, det var att jag anställde de absolut bästa medarbetarna som jag visste fanns i hela Norrland. Och så gav jag dem fullt mandat och utrymme att kunna göra precis det de var bäst på. Så det var de som gjorde det här. Men jag fick möjlighet att hålla ihop och hålla samman, coacha, utbilda och stötta. Så det var min förtjänst. Men omsättningsmålen och det vi klarade av i slutändan, helt och hållet de anställda. Vi gjorde det även med god lönsamhet. Man frågade om jag var lite dum i huvudet när jag valde att gå och ge mig in i en bransch där marginalerna ligger någonstans mellan 0,5% och 5% på sista raden, alltså vad man tjänar på att ha en verksamhet. Och då sa jag det att det är helt 100% säkert att om vi tar bort all overhead som finns i Stockholm eller utomlands och vi säkerställer att pengarna får behållas här, vi jobbar med långsiktiga relationer och vi tar betalt hos rätt kunder, så kommer vi att lyckas med det också. Vi gjorde 12% på sista raden, vilket är någonstans mellan 3 och 5 gånger bättre än alla andra. Och det var också för att vi var lite smartare hur vi arbetade. Vi ville få människor att stanna lite längre. Vi ville få våra kunder att förstå att vi är här för att göra det vi säger att vi ska göra. Och det är Norrland. Men den här verksamheten har ju, precis som vi fick höra tidigare, vuxit ganska kraftigt. Så första året omsatte vi 24, andra 56, tredje 68. Nu ska vi landa någonstans runt 100 miljoner i år. Och vi fortsätter att göra det med väldigt god lönsamhet. Och det är en jätteviktig del. För då kan vi arbeta i lagom tempo, vi kan ha nog mycket anställda och vi behöver inte bränna ut våran personal. Men det här har varit en otroligt rolig resa. Och då är jag ju så som person att fan, då börjar jag fundera så här. Kan jag en sak nu? Är jag duktig på en sak? Är jag en företagsledare? Alltså är jag den personen som behöver sitta på plats på Professionals Nord och se till att de ska göra det de kan? Kan jag någonting annat, funderar jag på. Kan jag någonting annat? Är det här det jag kan och det här jag ska göra i 40 år till? Och då kände jag att då fick jag panik. Det var inte min tanke. Min tanke är att få jobba som entreprenör. Att få hjälpa så många människor som möjligt att kunna lyckas med sina drömmar. Att kunna driva företag. Så efter 1,5 år så startade jag också ett investmentföretag. Där jag tog de pengarna som jag fick ut från Professionals Nord. Och sen använde jag dem till att investera i nya verksamheter. Och där skapades ju för första gången min möjlighet att testa mig själv. Är jag duktig på en sak eller kan jag flera saker? För om jag nu skulle lyckas med min andra satsning, då var ju ekvationen enkel.
Och då säger jag att om vi tar så, branscher som finns och sen så säkerställer vi att vi modifierar lite grann, vi gör det till våran egen och sen tar vi de absolut bästa människorna och skapar de bästa förutsättningarna för dem att vilja jobba här. Då kommer vi kunna lyckas med egentligen vad som helst. Så då kom jag i kontakt med ett bolag som heter Resulterna. Det är en ekonomibyrå. Jag kan ingenting om ekonomi på det sättet. Jag kan inte bokföra. Jag kan ingenting om deras operativa verksamhet på något sätt. Men däremot så kan jag försäljning och jag kan ledarskap. Så det var vad jag gjorde. Jag satte mig in i verksamheten, förstod vilka medarbetare har vi, på vilket arbetssätt säljer vi till våra kunder, hur skapar vi långsiktiga relationer. Och i år, 1,5 år senare, så har vi gått från att inte haft någon lönsamhet överhuvudtaget. Vi har till och med gjort minusresultat innan jag fick möjlighet att komma in. Vi har ökat, i år har vi ökat omsättningen med 130% och vi har en lönsamhet på 16% på sista raden. Och det är ju inte jag som gör. Jag har ingenting med de pengarna egentligen att göra. Men jag har skapat förutsättningar för människor i organisationer att lyckas. Och då skapades min känsla av att då är det ju ingen, då är det ingen konstig ekvation. Att om vi bara ser till att vi har någonting vi tror på, vi gör det till vårt eget och sen anställer vi de absolut bästa människorna och ser till att de trivs. Då kan man starta egentligen vad som helst. Då behöver man inte sitta och fundera på om jag ska komma på den här helt sjuka nya Google eller Spotify eller så där. Det är inte det handlar om i min värld. Det kan det också vara. Men framförallt så handlar det om att våga göra någonting, våga ta ett steg och våga tro på det stenhårt. Så det jag har gjort nu är egentligen att jag har säkerställt att jag ska vara inte viktig för de här två verksamheterna. Så jag är inte vd på Resulterna utan jag är styrelseordförande och jobbar tillsammans med Erika som är vd. Jag har säkerställt att vi har anställt en ny vice vd på Professionals Nord. Jag jobbar ungefär en dag i veckan med den verksamheten. Och det är att coacha och stötta Claes då, som han heter, i sitt arbete med den operativa verksamheten och trycka ner mandat i organisationen. För jag är helt säker på att det är mycket roligare att jobba i en organisation där jag får mycket mandat och ansvar själv än att det sitter någon på toppen där och berättar för mig vad jag ska göra. Så utvecklingen går åt precis rätt håll. Och jag gör, säkerställer att jag inte ska vara viktig för de här organisationerna förutom att kunna vara med där och stötta och skapa energi och engagemang. Det är därför jag finns till. Så det jag har gjort nu är egentligen att jag har startat ett ytterligare företag här som blir officiellt 8 oktober. Det är ett bolag som heter One Group. Och här har vi ju faktiskt också då en unik affärsidé, ett IT-konsultbolag. Jag ska inte gå in djupare på det. Så ni får läsa 8 oktober om ni är intresserade av att höra mer om det. Men en unik affärsidé, men framförallt så har jag fått möjlighet att knyta till mig de absolut bästa människorna som ska jobba med det här. Om man då backar bandet och tar reda på hur svårt är det faktiskt? Jag gör en vild gissning att många sitter här och tycker att det skulle vara spännande och kul att man skulle få möjlighet att driva bolag. Och vad finns det för risker? Och vad ska mamma och pappa säga när jag ska säga upp mig från det här jobbet som jag har och starta eget? Och jag kommer ju själv från en sån verksamhet. Eller som verksamhet, från en sån bakgrund. Min morsa har jobbat som dagbarnvårdare i hela sitt liv. Alltså dagisfröken, dagmamma som det hette förut. Min pappa har jobbat på ett ICA-lager i hela sitt liv. Han har aldrig blivit arbetsgivare. Jag har ingen bakgrund överhuvudtaget i min släkt eller familj som har drivit företag. Men det var ju så otroligt enkelt. När jag kom tillbaka, jag hade ett jobb som var jättebra. Och jag lyckades väldigt bra i det jobbet. Jag hade god ekonomisk situation. Jag var ganska ung redan då. Och så kom jag och berättade för min mors och farsa att jag ska nu säga upp mig och starta företag. För det första så sa de så här, jo det har vi förstått att du ska göra någonting dumt igen. Men förutom det så sa de att det finns ju inte så jättestora risker. Att om jag nu skulle misslyckats och jag inte hade gjort det här. Jag inte hade lyckats med att starta 3 olika företag och nått de här framgångarna som jag faktiskt har fått i den här bemärkelsen. Så vad är det värsta som skulle hända? Jag skulle väl få ta något av de här andra jobben som jag haft sedan tidigare. Jobb finns det. Jag har trygghet, säkerhet. Man får väl flytta hem till mamma och pappa i värsta fall. Men det finns väldigt, väldigt få risker. Så mitt första tips, det handlar egentligen om att våga backa bandet och ta reda på hos sig själv. Vad finns det för risker jag skulle ta om jag skulle våga satsa på det här? Och om jag nu skulle misslyckas, är det ett fel eller är det också rätt? Jag har faktiskt testat. Jag har gett mig ut, jag har försökt och jag vet att det här var inte rätt för mig. Vad bra, då har vi checkat av det. Då kan vi ta det andra alternativet.
Om vi jobbar på det sättet så är jag 100% säker att vi kommer öka företagandet i Sverige kraftigt. Vi har en otrolig trygghet. Vi har organisationer som finns här idag som gör ett fantastiskt jobb för att vi ska kunna ha den tryggheten och möjligheten. Det finns jättemycket stödfunktioner. Så våga testa. Så länge som vi inte kommer testa någonting nytt så är jag 100% säker att ni inte kommer lyckas, för det har ni inte ens försökt. Det andra som jag vill att jag ska skicka med er från idag, det handlar om att våga, precis som jag var inne på tidigare. Jag grottade verkligen och tog reda på vad jag var duktig på. Och jag sökte och jag försökte hitta coola affärsidéer och modeller och allt vad fasen det nu kunde tänkas vara. Och jag hittade inte det. Men jag hittade någonting annat och det var någonting jag brann för. Och om ni istället vänder på det och tar reda på den drivkraften, den vet ni ju egentligen. Ni vet ju vad det känns roligt att göra, vad som känns tråkigt att göra. Någonting ni brinner för och någonting som ni tycker känns fantastiskt kul. Så våga gå på det spåret. Våga köra på det fullt ut. Och det sista, absolut viktigaste tipset, om ni nu väl ändå kommer förbi de här stegen och så gör ni någonting som ni tror på, någonting som ni faktiskt vill göra och något ni vill satsa på, så det absolut viktigaste tipset som jag kan ge er någonsin, det är att våga para ihop er med sjukt, sjukt duktiga människor. Och det kan vara barndomskompisen, så det var det för mig. Två av mina barndomskompisar var otroligt duktiga på någonting som jag inte kunde. Och tvärtom i mitt fall, då var jag ju väldigt duktig på att skapa sociala relationer, att kunna jobba med försäljning, men att jobba med leveransen var inte min grej. I mitt fall så var det två stycken barndomskompisar som jag startade mitt första bolag tillsammans med. Men det kan också vara någon helt annan utomstående. För det är ganska läskigt att våga gå tillsammans med någon som man faktiskt tycker är bättre än en själv på många saker. Att våga inse det. Men att skapa den dynamiken i en arbetsgrupp eller ett bolag, det är det absolut starkaste man kan göra för att nå framgång. Så jag skulle vilja tacka så hemskt mycket för mig idag och önska er en fortsatt trevlig dag. Tack så mycket. Tack så mycket Mattias. Jag tänker att du får stanna kvar här en liten stund. Jag ska göra det. Jag stannar gärna så länge som möjligt. Så grillar jag dig lite grann. Ja, men det är men 9 år sen. Jag började så fundera, vad gör de 9 år till? När du startar ditt första företag. Ja. Då? Jo, men jag har ju... Alltså, det är klart att man har målbilder. Jag har jättemycket målbilder. Det är det enda sättet att ta sig framåt. Mm. Men jag ska ha en omsättning på 1 miljard i mina bolag. Så nu på de första 4 åren så har vi gått till 100. Så jag tror att vi ska kunna öka den takten ganska kraftigt. Mm. Spännande målsättning, eller hur? Och bra att sikta högt. Vi gillar det, drivkraft. Jag tänker också så här, misslyckanden pratade du och jag lite grann om. Att man ska våga satsa. Och då kommer det, är det något misslyckande du kan dela med dig av som var lite tungt? Jobbigt ta sig igenom. Nej, men jag tror att den perioden då jag insåg att jag... För jag har ju någonstans varit en sökare ganska kraftigt. Jag har ju haft... Ja, det här var 7 jobb jag räknade upp. Jag tror jag har haft 9 jobb på 2 år. Och att hela tiden konstant inse att jag faktiskt inte var särskilt duktig på de jobben jag åtog mig. Och jag faktiskt inte tyckte att det överhuvudtaget var kul. Så började man fundera efter ett tag på vad fasen ska jag tycka är kul. Mm. Vad ska jag faktiskt vara duktig på? Så det är nog den perioden under tiden som jag sökte det här hela tiden. Att hitta någon typ av bekräftelse för mig själv och någonting jag skulle våga satsa fullt ut på. För jag hade ju haft min innebandy. Men när jag insåg att den inte kommer ta mig dit jag vill. Mm. Då var det väldigt mycket så där att söka för att hitta. Mm. Och våga testa olika saker. Jättemånga. Men om vi nu tänker entreprenörskapet, resan som jag nämnde där i början, det är en berg- och dalbana, det går upp och ner. Mm. Vad känner du för dig har varit, både om vi tar båda sidorna, det roligaste med det? Så här, vad har du fått mest kickar av och vad är mest utmanande? Mest kickar har jag absolut fått av att vi är de som känner till mina företag och vet hur vi jobbar, så är vi faktiskt fantastiskt duktiga på att fira. Vi firar framgång jävlar i vansinne. Men det är ju så sjukt roligt. Vi är ett bolag som har funnits i 3,5 år. Vi har varit utomlands 3 gånger. Vi har varit i fjällen 4 gånger. Vi har sommarfester och julfester och så här. Och när vi når mål så sätter vi upp otroligt, otroligt höga mål. För det är ju ganska kraftig tillväxt som vi har haft. Men när vi jobbar mot de målen och så lyckas vi, så ser vi till att vi firar löpande hela tiden. För jobbar vi på det sättet och man tycker att det är sjukt kul att gå till jobbet, då är jag helt övertygad om att man kommer göra lilla extra och att man kommer vilja stanna längre. Så specifikt kan jag nog inte säga så här, ja, det var första gången vi åkte till Barcelona. Vi hade funnits i 9 månader och vi hade nått varenda mål som vi hade satt upp. Det var nog en sån där grej som var, ja, men
avgörande och unik. Att vi verkligen visste att vi var på rätt spår. Men sen, jag tror så här att man stöter på utmaningar, problematik konstant egentligen varje dag. Alltså varenda dag. Och det handlar egentligen bara om hur man väljer att se på det. För vi vet att de kommer finnas där och antingen accepterar vi dem och så hanterar vi dem. Och så lägger vi inte så mycket tid och engagemang kring det. Eller så kommer man ätas upp av det. För att ha den här typen av personalstyrka, vi är ju 300 konsulter också, så vi är ju egentligen 380 anställda sammanlagt i de tre bolagen som vi har. Och att tro att det inte finns utmaningar med människor, då är man på fel spår. Så att jag kan nog inte heller där säga en specifik situation, utan bara att lära sig hantera att det enda vi vet med 100% säkerhet är att vi kommer göra en massa fel och att vi kommer ha en massa utmaningar. Men om vi vet om det redan, varför ska vi lägga så mycket tid och energi på det? Om vi inte slås ned av det. Ja, men jag tycker det blir bra slutord. Jag tycker vi ger Mattias en varm och stor applåd. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Tack. Tackar, tackar. Ja, fantastiskt. Böcker, det läser jag mycket. Men härligt. Tack. Tack så mycket, Mattias. Du får ta med dig din kavaj. Så jag vet, lite byte så att jag får den här klickan och så får du din kavaj. Men fira, det tycker jag är ju det som vi går vidare på helt enkelt. För det är viktigt att fira unga entreprenörer, framgångar. Och varje höst så anordnas en stor gala här i Umeå som heter Umeågalan. Och den lyfter och hyllar företag och entreprenörer i Umeå. Och en priskategori, det är just unga företagare. Och i år, det blir liksom premiär här. Lite tidigare än vanligt så ska vi få ta del av vilka som faktiskt är nominerade till årets unga företagare vid Umeågalan 2018. 8 höll jag på att säga. Nej, det var ju några år sedan. Så 2018 så har vi tre stycken fantastiska unga företagare som jag tänkte bjuda upp på scenen. Välkomna upp med en applåd. Så, och nu känner de här sig alldeles lagom avslappnade. Och det här är ju liksom nu bara en liten förprepp, för ni kommer ju få vara lite nervösa ända till 8 november för att veta om ni har vunnit. Men jag tycker att vi börjar med, det är alltid bra att få en applåd innan, höja energin. Men vad säger ni, Kiki och Sanna, sisters in law, är ni redo att börja? Ja, vi kör. Ja, men då tycker jag, ställer upp så kör vi. Sisters in law, välkomna med eran pitch. Applåd. Hej, jag heter Sanna Metzer. Och jag heter Kristina Gran. Och tillsammans driver vi Sisters in Law, som är en av Sveriges största bröllopsbloggar med 17 000 unika läsare varje månad. Bloggen är stommen i vårt företag och fungerar som en inspirationsplats för blivande brudpar, men också som en marknadsföringsplats för företag inom branschen. Hos oss kan företag annonsera traditionellt, men vi kan också erbjuda att göra inspirerande content i form av bild och text. Och genom Sisters in Law så vill vi skriva om reglerna för bröllop och inspirera till nytänk i en bransch som i grunden är väldigt traditionell. Och exempel på det är att vi på bloggen lyfter brudklädsel i andra färgen vitt, att man kan gifta sig och anordna fest i en lagerlokal eller ha en brudbukett gjord av ogräs. Vi vill helt enkelt visa på att det inte finns något rätt eller fel när det kommer till bröllop. Och som en förlängning av bloggen så har vi lanserat ett fysiskt bröllopsmagasin. Och med det når vi ut via frisörsalonger och butiker runt om i landet, men också utomlands. Magasinet är nämligen på engelska och är en första del i vår internationella satsning. Till årsskiftet kommer även bloggen att gå att läsas på engelska. Men Sisters in Law är inte bara en blogg och ett magasin. Vi gör så mycket mer än så. Vi har flera olika varumärken inom vårt bolag, bland annat ett varumärke där vi syr och designar egna tyllkjolar i olika färger. Så vi syr upp dem här i Umeå. I vår butik på Sveagatan så erbjuder vi måttsydda brudklänningar som jag då syr upp från grunden, som kunden vill ha dem. En ny tjänst som vi har lanserat är second hand inom bröllop. Där har man en gammal brudklänning så kan man lämna in den hos oss och vi förmedlar den till en ny kund. Det här kommer vi även lansera på bloggen, ungefär som ett blocket för bröllop. Så det är någonting som vi ser fram emot att lansera snart.
Nu under hösten fokuserar vi på vår internationella satsning där vi vill gå från att vara en av Sveriges största bröllopsbloggar till att bli en av Europas största. Som företagare arbetar vi väldigt nära våra kunder och vi älskar att samarbeta. Just nu har vi omkring 60 samarbetspartners som vi lyfter och de lyfter oss. Det här är ett väldigt effektivt sätt att arbeta och det är tack vare samarbeten som vi har växt snabbt på kort tid. I en traditionell bransch hoppas vi kunna bryta ny mark. Och det här är bara början. Så håll koll på oss. Tack. Tack. Tack så mycket, Sisters in Law. Vi välkomnar upp nästa par, Digipartner. Ni får helt enkelt skicka vidare mickarna. Filip och Billy, är ni redo? Jajamän. Ska vi börja med en applåd där också? Ja, bra. Hej! Det är vi som är Digipartner. Vad kul att se att det är så många här idag. Filip heter jag. Och det här är min bror, Bille. Det vi på Digipartner gör är att vi bygger e-handel och hjälper våra kunder med digital annonsering. Det gör att våra kunder kan sälja mer på samma annonsbudget. De ökar sin försäljning via webben och deras arbetsflöden effektiviseras. Det som gör att vi har lyckats och kommer fortsätta lyckas inom den här branschen är att vi ser kundens helhet. Vi gör alltså alltid det som är bäst för kunden i långsiktigt perspektiv. Det är också så vi behåller våra kunder, vi får nya uppdrag och vi får ett gott rykte på marknaden. Jag förstår att det är många UF-företag här idag. Vad kul! Det var lite så det startade för mig i gymnasiet också. Att få driva UF-företag i gymnasiet, det var oerhört givande och väldigt roligt. Snabbt på så startades vårt första aktiebolag. Det startade med några fiskeflugor i Bylles bokhylla i studentrummet. Men e-handeln växte och idag så har vi 8000 produkter inlagda i e-handeln. Och det var starten på vår e-handelskarriär. Idag så hjälper vi andra företag med e-handel genom Digipartner. Digipartners framtid ser väldigt ljus ut. Just nu får vi in uppdrag långt mycket snabbare än vad vi hade kunnat planera. Och vi siktar på att landa på en omsättning på just över 3 miljoner kronor första året. Idag är vi endast 2 anställda. Men vi har redan påstartat processen för att ta in fler. Målsättningen är att vara ett team av i alla fall 5 innan 2019 är slut. Det är en jättestor ära att Big Factory har nominerat oss till priset Årets unga företagare på Umeågalan. Men varför är vi nominerade? Med Digipartner har vi tjänat pengar på vår affärsidé från dag 1. Vi får våra kunder att växa och vi skapar arbetstillfällen här hemma i Umeå. Att få vara sin egen chef, det måste vara det bästa som finns, eller hur? Och vi hoppas att det är många här som väljer att starta eget i framtiden. Glöm inte att göra det ni är bäst på. Våga ta chansen och starta eget. Det gjorde vi och vi ångrar det inte. Tack! Tack! Tack så mycket, Digipartner, Filip och Billy. Och vi välkomnar upp mig, Movida. Känner du dig redo? Absolut. Då måste vi göra samma sak här. Applåd. När jag var 10 såg jag för första gången en film som heter Pay It Forward. Och kom i kontakt med den här meningen. Think of an idea to change our world and put it into action. Det den här pojken i filmen kom på var att hjälpa 3 med någonting som de inte klarar av själv. Och att de här personerna sen i sin tur skulle hjälpa 3 andra personer. Och det här är någonting som har genomsyrat mitt liv. Men framför allt har det genomsyrat mitt företagande. Och ni kommer snart att förstå hur. Jag tänkte ställa er 2 frågor.
Hur många av er här inne känner någon som är under 25 år och har köpt ett hus eller en bostadsrätt? Räck upp en hand. Inte så många. Men hur många av er känner en person som har haft svårt att hitta en hyreslägenhet? Räck upp en hand. Betydligt många fler. Problemet är tydligt. Vi har många unga personer som inte har möjlighet att köpa ett hem. Och vi har många personer som har svårt att hitta en hyreslägenhet. Och vår drivkraft på Movida är att hjälpa de här personerna. Och det här gör vi genom att skapa framtidens sätt att hitta, hyra ut och administrera hem. Mitt namn är Meijo Vartiainen och tillsammans med mitt team arbetar vi med att skapa ett mellanting mellan ett fastighetssystem och en bostadsförmedling. Och vad innebär då det här? Det innebär att vi genom att skapa ett attraktivt administrativt system för mindre bostadsbolag kan hjälpa dem att både administrera sina lägenheter och hitta nya hyresgäster. Och det här gör att vi samlar alla privata mindre fastighetsägare på en och samma plattform. Exempelvis, om en fastighetsägare får en lägenhet ledig så kan de genom ett enda knapptryck välja att hyra ut den här lägenheten, hitta hyresgäster som är rätt för det här objektet. Som bostadssökande, genom att man går in på Movida, hittar man alla lediga lägenheter framöver på våran sida och kan på så sätt på ett enklare och tryggare sätt hitta ett hem. Vi kommer inte basera våran kötid på tid. Vi kommer basera vår kötid på faktiska behov. Behöver du en etta så hittar du en etta. Behöver du en tvåa, hittar du en tvåa. Finns ingen mening med att det är på något annat sätt. Kortfattat, det vi egentligen gör är att skapa ett system som är smartare för fastighetsägare och enklare för bostadssökande. Och vår vision är att skapa en friktionsfri bostadsmarknad där alla har rätt till ett tryggt hem. Och vi börjar med att hjälpa fastighetsägare att hjälpa. Tack. Tack så mycket. Och ni får helt enkelt fortsätta vara lite så där nervösa och spända fram till 8 november. Det som jag tycker är ganska häftigt när man hör de här pitcharna, det är att det är ganska storslagna planer, eller hur? Och när vi fick höra Mattias, det är just, tror jag, på drivkraften och att våga satsa som gör att de här tre företagen sitter här. För man tänker ganska stort. Och det är inte så farligt att misslyckas, eller hur? Vad kan hända egentligen? Så att jag håller alla tummar för alla tre. Jag önskar att ni alla tre skulle kunna vinna. Men mitt tips är, nu under fikat alldeles snart, så passa på att prata med de här företagarna. Och ni kanske har några extra saker ni vill fråga någon om eller behöver hjälp med. Och jag tror att just det här med pay it forward, att hjälpa varandra, det existerar i betydligt större utsträckning än vi tror. Så haffa dem, hjälp till om ni har några tankar, idéer eller helt enkelt bara inspireras. Stort lycka till den 8:e. Varma applåder igen till er. Snyggt jobbat. Och vi ska fortsätta och få höra en pitch till. För UF berättar vi att ungefär var tredje gymnasieelev startar ett UF-företag. Och jag har själv suttit i juryn och det är så fantastiskt inspirerande att lyssna på alla dessa idéer och drivkraften. Och min frustration blir alltid så här, men nu ska inte det här bli någonting stort sen också? Så jag hoppas att ni tar det vidare sen också. Men vi ska få lyssna på årets UF-företag, Bean to Cup, Konstantinos och Elias. Välkomna upp på scenen. Varsågod, får vi höra vad ni har gjort. Yes, vi båda har varit med i föreningslivet under en väldigt lång tid och under alla dessa år har vi sålt massvis med olika produkter, allt från kakor, kläder och lotter. Men vi som medlemmar i föreningarna kände inte riktigt någon koppling mellan de produkterna vi sålde och föreningen själv. Detta gjorde att det var väldigt opersonligt och tråkigt att sälja. Detta ville vi ändra på och förvandla denna tråkiga säljperiod till någonting roligt, personligt som även stärker föreningens image. Och det är ju så vi startade vårt företag. Jag heter Elias Malm och det här är Konstantinos Priatsikas. Och förra året drev vi UF-företaget Bean to Cup. Det vi då gjorde var att vi erbjöd föreningar att sälja deras egna kaffe med deras föreningens logga på och ett liten text längst ner där det kunde stå till exempel tack för att du visar ett IFK hjärta. Detta stärkte relationen mellan kunder och medlemmar inom föreningen och gav även föreningen en positiv image. Trots denna idé fortsatte vi som företag att analysera marknaden och skapa nya koncept.
Ett av dessa koncept är att vi som företag hittat ett eget sätt att kunna skänka pengar till välgörenhet och stödja olika välgörenhetskampanjer. Vi hade som målsättning att arbeta med en välgörenhetskampanj varje månad. Det gjorde vi med att då sålde vi vårt kaffe i förmån till den välgörenheten med en professionellt designad etikett som representerade ändamålet vars pengarna skulle gå till. Arbetet med välgörenhetsorganisationer och föreningar ledde till ett koncept riktat mot företag då ett av erbjudandena var att de kunde köpa in vårt kaffe i samband med välgörenhetsorganisationer då de skänkte pengar och syntes offentligt på ett positivt sätt. Det andra erbjudandet vi har till företag är ett liknande koncept som vi har till föreningarna. Att företag får köpa in kaffet med deras egna logotyp och ett personligt meddelande som till exempel tack för ditt hårda jobb i år. Detta kan sedan ses bort till anställda eller bara ställas ut och drickas på kontoret som en rolig och positiv grej. Elias, vad gjorde du under vårt UFO? Jo, Kostas. Vi lyckades arbeta med 4 företag då de dels köpte in deras egna kaffe men även tog del i olika välgörenhetskampanjer. Vi också arbetade med 4 föreningar då vi både ställde själva på deras matcher men även att lagen själva köpte in vårt kaffe. Sist men inte minst så arbetade vi med 3 stora välgörenhetsinsamlingar och lyckades skänka över 12 000 kronor till viktiga ändamål. Detta resulterade till över 20 säljtillfällen där vi marknadsförde oss på ett bra sätt vilket ledde till att vi lyckades sälja 1000 enheter och omsatte 100 000 kronor som UF-företag. Vi lyckades också bygga långvariga relationer med både företag och föreningar och gjorde oss själva till ett välkänt företag med en bra image. Men trots detta var detta år fullt med motgångar. Det var många långa kvällar och stundtals var svårt att få ihop det. Men detta lärde oss ändå otroligt mycket då vi utvecklades som säljare och företagare. Några nyckelfaktorer till att det gick bra för oss som UF-företag var bland annat att vi bestämde oss att göra någonting som vi redan hade kunskap om, alltså kaffe. Det gjorde lättare för att skapa en produkt tidigt i början. En annan framgångsfaktor var att vi båda älskade att sälja. Det gjorde vi även innan UF-årets början. Detta gjorde så att vi skapade mycket säljtillfällen där vi kom ut och marknadsförde oss på ett bra sätt, vilket till slut ledde till en väldigt hög omsättning. Även att vi bestämde oss för att bara vara 2, det såg vi som en positiv sak, även fast många brukar säga att man ska vara minst 4 för det blir lättare att dela upp jobbet. Men för oss var det mer att vara med dem, man delar samma vision med än att antalet ska vara rätt. Tack så otroligt mycket för att vi fick vara här och dela vårt UFO med er. Tack så mycket. Tack. Jag måste få ställa en fråga. För det här är ju fantastiskt, eller hur? Så många delar i det som jag går igång på. Vad ska ni göra nu? Ja, vi hoppas ju på att kunna starta upp det igen. Men det är några delar som ska sitta rest först. Jag förstår. Ja, men då vet ni att redan idag så kan ni gå ut på fikat och prata med Minova eller Bick eller någon annan. Så ser vi hur vi kan hjälpa till på er resa. Ja, men väldigt intressant. Spännande att höra om. Tack så hemskt mycket för er pitch. Lycka till i framtiden. Och ja, varför inte fortsätta fira, tänker jag. Det är ju så att vi ska ha en till prisutdelning. Sen får ni fika. Orkar vi? Ja, det går ju inte att vara trött när man får höra de här snabba pitcharna. Och jag tycker det vore ganska häftigt att få ett stipendie uppkallat som man efter sig och dela ut. Och den här personen som har varit väldigt framstående och är det fortfarande och hjälper unga entreprenörer och engagerad, så tycker jag att vi ska ge en stor och varm applåd för Roland Karlsson som ska dela ut sitt stipendie. Välkommen upp, Roland. Tack ska du ha. Det är fantastiskt fint att få ett stipendium uppkallat efter sig. Hur kommer det sig? Ja, det tycker jag också hedrande. Det var ju så att när jag skulle sluta efter att ha varit näringslivschef i Umeå i 15 år så skulle jag gå i pension 2016. Så var det en del som hörde av sig och undrade om det var någonting jag önskade mig och vad jag ville ha i gåva och som tack för gott samarbete och så vidare. Och då, i den åldern så tycker man har ju redan allting. Man håller ju på att göra sig av med saker. Jag vill inte ha något mer. Och då kom vi på idén att varför inte sätta in en summa pengar på ett konto hos Ung Företagsamhet. Så att vi kan långsiktigt ge ett stipendium till unga som i tidig ålder prövar på att vara sin egen. Så det var så det började. Det är någon som har provat på. Och vilka kriterier tittar man? Vad behöver man uppfylla för att få det här spännet? Ja, dels så ska man ju ha drivit ett UF-företag. Ja. Och så ska man ju gärna ha gjort det på ett bra sätt så att man på något sätt blir en förebild för andra unga.
och på det sättet också bidra till att stärka Ung Företagsamhets varumärke. Jag har ju i min tjänst då som näringslivschef varit en av de större sponsorerna i alla år. Och det sista vi gjorde det var att vi skrev ett femårsavtal så att man ska ha långsiktiga förutsättningar. Som ni som känner mig vet så är jag ju, har varit engagerad i utvecklingen av Big Factory. Fortfarande ordförande i Minova Innovation och Expression. Så att jag delar ut pris till årets unga på Umeågalan i 13 år. Så att jag brinner för ungdomars företagande och ibland brukar jag kalla det för det är den sättpotatis vi har i Umeå. Mm. Om man aldrig sätter någon knöl så får man aldrig heller skörda en god potatisskörd. Och det är samma med ungt företagande. Man måste pröva, man måste våga. Och en del kommer det gå jättebra för och en del kanske får göra något annat. Men om man tittar på Umeå då, hur är just, vi har pratat om att det finns mycket hjälp att få. Vad känner du? Finns det något att bygga på? Finns det mycket bra? Absolut. Under senare år tycker jag att det har blivit en oerhört fart. Det är bara att titta på de inkubatorer vi har. Det är ju fullt. Vad jag förstår så har ju Ung Företagsamhet också haft, åtminstone tror jag i föregående år så var det nytt rekord i antal deltagare. Så att det visar ju att ju fler förebilder, ju fler aktiviteter som det här, desto fler tror jag kommer att våga. Och vi behöver de som vågar visa vägen och starta eget. För de blir förebilder för andra. Jag tyckte det var kul att lyssna på dig från Professional Nords. Du är också en förebild. Att våga visa andra att det går. Men det är utmaningar på vägen. Men 2018 nu då, stipendie. Ja. Vem ska få det och varför? Ja, då ska jag få hjälp här. Ja. Det blir spännande. Nu ska vi inte göra som någon annan gjorde en gång. Visade vad det stod på checken. Varsågod och läs motiveringen. Så avslöjade innan. Årets diplom. Jag börjar med motiveringen. Stipendiaten var drivande under sitt UF-år och bidrog starkt till sitt företags framgångar. Med sitt fantastiska engagemang och sin företagsamhet har hen påverkat attityder i samhället till det bättre och är själv en bra förebild. Stipendiaten har efter sitt UF-år fortsatt vara engagerad i Ung Företagsamhet och sprider sin kunskap och erfarenhet både på skolan och bland andra elever. Stipendiaten har en beundransvärd inställning och kommer att gå långt oberoende bransch. Passar helt perfekt med ändamålet med stipendiet tycker jag. Och årets vinnare heter då Sebastian Filitz. Stor applåd. Var tar vi Sebastian? Där. Och så får du lite stålar, det behöver du också. Jajamän. Grattis. Stort grattis Sebastian. Stor applåd. Och tack så mycket. Grattis och tack Roland. Och nu är vi nästan över på akt 1. Och om vi tittar på så har vi fått lyssna på inspirerande förebilder. Det har varit mycket att hitta sin passion, sin drivkraft, att våga satsa. Jag har hört många nämna ordet sälj. Att man behöver alltid träffa människor och sälja på något sätt. Och då kan man ibland känna att det där är nog inte jag. Men jag tror att alla kan, om man har någonting man brinner för så kan man prata för det, eller hur? Så gå ut och prata med varandra på minglet om saker ni brinner för. Vad går ni igång på? Hitta någon som ni kan diskutera något spännande med. För nu är det så att nu är det fika. Och vi har väldigt hårda regler idag. Vi stänger dörrarna. Ska vi säga 5 i ska vi vara på plats. Så om vi säger 6 minuter i 10, då har ni 1 minut till godo, vet. Det brukar alltid vara så där. Så lova mig att ni är på plats 5 i 10 då akt 2 börjar. Då vi ska få lyssna på flera spännande talare. Vi ska få prins Daniel på plats och många andra spännande saker. Så varmt välkomna tillbaka. 5 i senast. Ut och prata med varandra, idé drop in med mera. This is all I'm coming on.
Is this the one? Is this the one? And how do you do? And how do you do? I cannot see clearly. I cannot see clearly. But isn't it you? Isn't it you? The trouble we see. The static of you and me. The bother of this. I cannot see clearly. Cannot see clearly. But isn't it you? Isn't it you? If you would know how lonely it is on the dark side, how shadows grow on you if you don't watch. If you would know how silent a night with no others can be, I lit with a light, I lit with a kind of dark light. Do you remember how? Remember how it was when you were here, you were the bright, I was the dark light. Do you remember how it was? Remember how it was when you were here, you were the bright, I was the dark light. Also leave if you knew how it is on the dark side. If we only had the weapons we would fight. I'm terribly sorry I brought you to see the wrong side of this. I lit with a light, I lit with a kind of dark light. Do you remember how it was? Remember how it was when you were here, you were the bright, I was the dark light. Do you remember how it was? Remember how it was
call. Nothing happens here. You're safe here. Sleep under my eyes. Restful with a monster, but you're safer here. Cause under my call, nothing happens here. Happens here. Under my call, on my call, I won't let it. Under my command, we shout it out. It's funny here. I'll sing it for you. We're soaring quietly above the ground. Cause under my call, it's quiet here. It is quiet here. Under my call, under my call, sleep under my heart. To tie your bed to the forest walls. Don't ever wake up here. Remember the roar. Can you hear it? It's quiet now. You've been talking for days. You've been waiting for weeks. Now go faster.
Thank you.
hills in the car going home. Shameless and bold, leaving traces upon all the hills in the fly in the cold. We were never here to belong. No, we're always on the second row. We are dead on the floor, and we're old.
Så där. Då hoppas jag att vi har fyllt på med lite energi. Nu tänkte jag bara testa er lite grann. Hur många har pratat med någon ny människa som de inte kände sedan tidigare? Oh, bra procent. Härligt. Hur många hade något helt oväntat samtalsämne om sin passion eller drivkraft? Upp med handen. Ja, det var lite sämre procent där. Men då tänker jag nästa fråga. Vi har pratat om entreprenörskap, drivkraft. Är det någon här inne som tycker det känns lite sådär läskigt, skrämmande att starta företag? Det var några stycken, men ganska många har vi i framtiden som kanske blir egna företagare. Och om vi skulle fråga den här frågan. Vad egentligen är det som skulle få er att starta företag? Är det att, hur många tänker att men det är att jag ska tjäna mycket pengar? Ja, det var några, ja. Att bli sin egen chef kom också upp som en sak tidigare. Var det lockande? Ja, det var några här av de äldre. De yngre var inte det. Okej. Okay. Så jag är lite intresserad av den här drivkraften. Hur många går igång på att jobba med sin passion? Det var många, ja. Härligt. För det är ju ändå så att när man är entreprenör så kan du ju styra din verksamhet. Och det var flera gånger vi fick höra under förmiddagen att det är ju så att när man jobbar med sin passion så tycker jag i alla fall att det känns inte som att man går till jobbet. Det känns ju som att man har roligt varje dag. Eller vad säger du, Mattias? Visst är det lite så? Ja, det stämmer utmärkt. Men fyll på med energi och kom ihåg vad vi sa nu. Efteråt så kommer våra aktörer finnas kvar här och ta hand om alla era frågor, tankar. Ibland så tänker man att man ska ha allting så färdigt när man söker hjälp. Att man ska skriva den där affärsplanen klar. Man ska ha budgeten på plats. Nej, kom och bolla tankarna tidigt. För det handlar om att starta eget entreprenörskap. Våga testa. Våga vara ute och prata med människor om era idéer, era tankar. Och vi jobbar mycket med att också, har man inte en egen idé så kan man jobba med andras, eller hur? Så det finns också möjligheten att göra det. För det kanske inte så att från dag ett har man den där fantastiskt stora idén som ska bli nästa, som vi hörde, Spotify eller något annat. Utan man får börja någonstans. Och med det sagt så tänker jag lämna över moderatorsrollen nu till Leo. Känner du dig redo, Leo? Kom upp. Ja, jag är så himla glad att jag får vara här. Härligt. Då ger vi Leo en varm applåd. Ja, välkommen upp. Du får gärna känna att... Ja, tack, tack. Får hålla i den här mikrofonen och hjälpa mig om jag missar någonting. Men jag... Hej allihopa, Leo heter jag. Jag är, tror det eller ej, född i Umeå. Och känns väldigt roligt att få vara tillbaka. Föddes 1987 här på Umeå BB. Och jag minns inte så mycket av det, men på något sätt så känns det som att jag har kommit hem. Och det är väldigt kul. Jag jobbar till vardag som skådespelare och utbildad filmproducent och har ett jättestort intresse för de här frågorna som vi tänkte prata lite grann om här idag. Alltså hur lyckas man och hur kan man liksom förverkliga sina idéer? Hur kan man hitta liksom kraft och våga tro på sig själv? Och för mig har det inte alltid varit så himla lätt och det är fortfarande inte alltid så lätt att liksom gå upp på morgonen och se sig själv i spegeln och gilla det man ser. Och jag tror mycket börjar där, liksom, att man någonstans ska tro på sig själv och göra de där enkla grejerna och sen börjar liksom saker och ting sakta men säkert falla på plats. Det är i alla fall vad jag har lärt mig under den här resan som jag har gjort under de här, ja, det blir några år nu tillsammans med Iva och prinsen och de här entreprenörerna. Jag har sett människor som ni i eran ålder under den här resan blomma. Komma till insikter, förstå att man är kapabel. Så jag har personligen jättehöga förväntningar på den här dagen. Liksom. Jag tycker det är oerhört fantastiskt att människor tar sig tiden och komma ut från sina arbeten och ägna sin tid åt oss och främst er. För att ni ska känna att det finns en möjlighet att förverkliga era drömmar. Så att jag tycker att vi drar igång det här på en gång och ska inte göra det så komplicerat alls. Men innan så ska vi liksom ge er en kontext. Det finns ju någon som ligger bakom det här. De heter Iva. Det visste inte jag vad det var när jag var i er ålder. Men jag kan säga att det står för Ingenjörsvetenskapsakademin. Och Jenny Nordlöf som är representant därifrån ska säga några ord om det. Så välkomna henne med en applåd. Hallå. Ska se om micken fungerar.
Jag tror att vi kanske kommer igång. Hallå? Ja. Nu? Där. Ja. Hej allihopa. Jenny Nordlöf heter jag och jag är projektledare för Prins Daniels Fellowship. Och jag jobbar då på en organisation som heter IVA, Ingenjörsvetenskapsakademin. Och vi jobbar på olika sätt för att främja teknisk och ekonomisk utveckling i Sverige. Och det innebär att vi jobbar i olika projekt inom exempelvis miljö och energi, digitalisering, teknik och då entreprenörskap som Prins Daniels Fellowship handlar om. Vår vision med det här projektet, det är ju att fler unga ska våga ta steget att starta sitt eget företag. Och för att uppnå det här så har vi samlat ett nätverk av svenska framstående entreprenörer som är med oss på olika aktiviteter. Man kan säga att de är goda förebilder inom entreprenörskap. Och vi har med oss tre sådana personer här idag som ni ska få träffa alldeles snart. Och förutom att åka runt då bland skolor, gymnasieskolor och universitet och sådana här events så gör vi också andra saker inom projektet. Exempelvis så har vi ett mentorprogram. Och det här programmet tycker jag att ni ska kolla lite extra på, ni som driver företag här i publiken. För då kan man nämligen ansöka om att få en mentor under 2 års tid, få bolla olika frågor relaterade till sitt företag, men även delta i andra aktiviteter som företagsbesök och seminarier, utbildningar och så vidare. Och nästa ansökningsgång öppnar till våren, så kika på iva.se och leta vidare därifrån. Jag ska också säga att det här projektet är sponsrat av de 4 storbankerna, SEB, Handelsbanken, Nordea och Swedbank. Och det är vi jättetacksamma för. Ska vi köra igång? Det tycker jag, Jenny. Det är väldigt roligt att höra att du har den här energin. Jag blir så peppad. Tack så mycket. Ska vi allihopa... Alltså först vill jag säga verkligen på riktigt till alla. Om det är någon som har någon fråga eller så känner sig och klämmer på någonting under den här presentationen. Så jag tycker det är jätteviktigt att ni känner att det finns en linje öppen mellan mig och er. Och om ni räcker upp en hand och signalerar lite så ska jag verkligen försöka plocka upp det. Och den här dagen är till för er. Jag tycker det är jätteviktigt att ni sätter in er i det här på det sättet. Va? Målet från våran sida att ni ska få så mycket kunskap som möjligt. Så ska vi inte bara ställa oss upp och välkomna in prinsen tillsammans med våra fantastiska entreprenörer. Jag tycker vi ger dem en varm applåd. Hallå. Varsågoda in här, kära vänner. Hej prins Daniel, tack så mycket för att du är här. Vad roligt. Kul att vara här. Slå er ner. Gunilla. Den fantastiska människa som du är. Jag ger dig en kram. Och Said, hej. Och självklart Jonas. Får vi kramas igen? Ja, vi kramas igen. Mysigt. Så att vi känner oss välkomna och familjärt ska det vara. Jag är ju jätteglad att få komma tillbaka och jag vet att ni är det också. Jag såg engagemanget på planet. Och prinsen, du ligger ju bakom det här och har ju också själv en bakgrund som entreprenör. Det tror jag man liksom kanske glömmer bort, men jag antar att du tycker det är viktigt med just entreprenörskap. Och jag är lite nyfiken på varför. Hallå? Jo, men det finns jättemånga skäl till varför det är viktigt. Och jag menar, en lyckad entreprenör hjälper ju inte bara sig själv, utan skapar förutsättningar för andra också. Och ni vet, med arbetstillfällen, men också att skapa en kultur inom företaget där alla kommer till sin rätt. Och det behövs ju hela tiden fler jobb, så att det är väl huvudskälet egentligen. Ja. Sen tycker jag också att det är så viktigt att man tar chansen att utvecklas och att alla ni som sitter här, ni har ju någon passion, någonting ni tycker är superspännande och superroligt som ni gärna gör. Det kanske inte är skolarbetet, utan det kanske är någonting ni gör på fritiden. Och ofta går det att skapa ett företag runt den passionen. Hur var det för dig? Alltså, jag vet ju att du var engagerad i gym och träning. Det var ju kanske din passion och det började från det. Eller? Vi stod och snackade lite träning innan och de här är ju helt fixerade vid träning. Jag känner mig som en riktigt slöf och jämförelse. Men så var det. Det var ju precis det var. Det var ju ett passionsentreprenörskap kan man väl säga. Någonting som jag brann för verkligen. Redan i tidig ålder så gjorde jag träningsprogram till mina kompisar och liksom peppade andra att träna, för jag hade fått ut så mycket av det själv. Det var typiskt så. Mm. Och tillsammans med 2 av mina absolut bästa kompisar. Och jag tycker det är så oerhört inspirerande, för när man pratar om entreprenörskap och företagande, speciellt när vi lyssnar på er, så blir det ju ganska stort och det är ju oerhört inspirerande. Men ofta börjar det ju någonstans.
i någonting, kanske i ett sånt här rum med en idé. Liksom. Och jag hoppas att vi under det här samtalet kan liksom ta oss igenom era olika vägar. Och även du, prinsen, hoppas jag vill fortsätta berätta lite mer om den tiden. Men jag tänkte att vi kanske går en runda. Viktigt också, om jag får lägga till en grej, att ni är lite på hugget och ställer frågor och räcker upp handen. Så att inte vi går härifrån sen, så sitter ni här och känner att det var väl inte så kul det där. Utan att ni, det är ju upp till er att få söka svar på de funderingar ni har. Väldigt, jag sa det också och jag säger det igen. Kör på bara, så att vi kommer igenom det här på ett så bra sätt som möjligt. Och superintressant. Var och en av er har ju oerhört intressanta berättelser som man vill lyssna mer på. Jag tänkte innan det kanske man bara vill få lite mer personlighet. Så Gunilla, kan inte du berätta några korta ord om vem du var i gymnasiet och så vidare? Det vill ni inte veta. Nej, men för mig är det så att min entreprenörsbana, den började när jag var faktiskt 6 år. För att mina föräldrar är kristna flyktingar från Turkiet. Vi kom till Sverige, jag var 4 år. Jag har 8 syskon. Jag hade mormor, farmor, mamma, pappa. Vi bodde alla i 100 kvadratmeter. Så att jag insåg väldigt tidigt att jag kommer aldrig få någonting utan mina föräldrar. Utan enda sättet att få det, det är faktiskt att skaffa det själv. Och så har jag fortsatt genom hela livet med att skapa affärer, skapa möjligheter. När jag var 6 år, då gick jag till glassbilen, så köpte jag glasspinnar för 50 öre pinnan. Det fanns mala glasspinnar på den tiden som kostade 50 öre. Och då gällde det att sälja dem för dubbla pengen innan glassen hann smälta. Och det lyckades jag med. Och sen fortsatte jag hela min uppväxt på det här sättet. Och under gymnasietiden så var jag ganska säker på att jag skulle bli advokat. För jag skulle spela skiten av min storebrorsa som var min mammas ögonsten. Och jag kom in på juristlinjen, men jag var otroligt skoltrött. Så jag tog faktiskt ett sabbatsår och hamnade på försäkringsbolaget Skandia. Och sen kom jag inte därifrån tillbaka till studierna. Och ja, sen kommer vi vidare på vad som hände sen. Oerhört spännande cliffhanger. Den ska vi plocka upp på. Side som också har en väldigt spännande bakgrund. Hur var du i gymnasiet? Jag vet att du spelar lite schack. Ja, jag har alltid gillat böcker. Så jag begravde mig i massa böcker och satt i biblioteket hela dagarna. Så att jag blev entreprenör ganska sent, relativt sent i alla fall. Så vid 30-årsåldern ungefär. Så det var där någonstans det började. Jag började intressera mig för att bygga bolag. Så man kan börja lite olika åldrar, men jag tror det viktigaste är att göra det man tycker är verkligen roligt och någonting som man brinner för. Och det har jag gjort oavsett om det har varit entreprenörskap eller om det har varit, jag var forskare innan då, så doktor i kemi, så jag doktorerade på Stockholms universitet. Så det var också liksom, ja, jag tyckte verkligen att det var roligt. Så att någonting som man tycker är roligt, då jobbar man verkligen, då jobbar man hårt med det. Tycker man inte att det är roligt, då är det pest och pina. Så. Du ser mer ut som en rockstjärna idag än som doktor. Ja, jag ser inte så akademisk ut idag kanske. Nej, men man vet aldrig vad som lurkar på insidan. Det ska bli spännande. Måste prata med hans stylist. Ja. Det har kostat lite det där. Han är för snygg. Det är alltid kul att höra, och jag vet att det finns mycket som gömmer sig, som sagt, under skalet hos dig. Många drivkrafter och spännande ögonblick som du har varit med om, som har föranlett det. Ditt bolag heter Serendipity då, som du kanske får berätta lite mer om strax. Men innan så, Jonas, du har ju också en cool liten historia. Känns, jag vet inte. Du var begravd i böcker, men för dig. Nej, men nej, precis. Jag var kanske inte begravd i böcker i gymnasiet. Jag gick 5 år på gymnasiet. Och på den tiden så hade man en skala från 1 till 5. Där 1 var väldigt dåligt och 5 var väldigt bra. Och jag låg någonstans mellan 2 och 1, vilket var väldigt dåligt i början av gymnasiet. Och ägnade mig mer åt att festa och träna och leka med mina kompisar än att vara speciellt duktig i början. Och lite poängen här är väl att nu när vi träffar massa ungdomar, är ju att det är inte alltid så att man har en spikrak väg till någonting. Jag hade ingen aning vad jag skulle göra när jag gick på gymnasiet. Alltså absolut ingen aning, förutom att jag visste att jag ville ha kul. Och det gick ju ut lite grann över studieresultatet. Ni ser ju oerhört
prydliga och påknäppt ut där ute. Jag känner liksom så här. Ni ser ut som ni är redo och vet vad ni vill göra. Men nej, så jag tror att någonstans så, precis som sagt, så växte det fram lite grann under universitetsåren när man fick träffa lite folk som hade gjort bolag och man blir liksom lite pushad till det. Och det är väl ingenting att känna någon stress över. Sen är det ju superkul om man är i er ålder och redan nu börjar tänka på det. Det tror jag liksom, börja tänka på det tidigt. Det gäller bara att man inte ska börja misströsta om det är saker som inte riktigt går som man vill. För det kommer, så kommer det vara för de allra flesta, tror jag. Att det kommer vara lite upp och ner i företagsbyggandet. Så att jag kom inte igång förrän efter gymnasiet. Men har under min uppväxt alltid, förutom då ett litet glapp där under gymnasieåren, faktiskt försökt göra mitt bästa och, precis som Gunilla, alltid hållit på och varit lite klurig i hur man kan tjäna pengar för att klara sig, hanka sig fram när inte mamma och pappa vill hjälpa till tillräckligt mycket. Och alltid faktiskt försökt göra mitt bästa, vilket jag tror är en ganska viktig del i varför jag sitter här idag. Och det tror jag också är någonting som ni alla har gemensamt. Ni vill leverera och ni gör ert bästa under kanske lite längre tid än många vanliga. Men det visar ju också på att det är möjligt. Och jag är lite nyfiken på så här, hur orkar man vara så högpresterande? Jag är trött ibland och man känner liksom att så här, fan, det är så himla viktigt att orka ligga kvar. Och Gunilla, du har ju liksom verkligen legat kvar och orkat. Vad får dig att känna liksom så här, det här är värt det? Alltså för mig var det verkligen viktigt att visa att jag kunde förändra, att jag kunde göra skillnad. Sen i grunden så, jag tävlingssimmade när jag var ung och jag tror att idrotten är en väldigt, väldigt bra morot och drivkraft. Man lär sig väldigt mycket disciplin. Och för mig fanns det inte ett alternativ att misslyckas, för att jag hade ju sålt mitt hus och hem och möbler och säng. Hade jag misslyckats så skulle jag bli uteliggare och det var inget bra alternativ. Så det fanns bara ett alternativ och det var att lyckas till vilket pris som helst. Och det finns ju inga genvägar i framgång, utan det är ett stenhårt arbete med blod, svett och tårar. Och jag har förlorat allt jag äger två gånger om. Och när jag var 34 år var luspank igen med en skuld på 10 miljoner. Tänkte jag kommer aldrig komma tillbaka. Hur ska jag fixa det? Och idag har jag ett bolag som omsätter 6,5 miljarder i 25 länder. Så att allting är möjligt. Och kan jag, så kan alla ni här ute. Det är fantastiskt att höra. Jag bara ger en spontan applåd. Alltså. Det är så bra. Och så undrar man lite så här, jag vet att du har gjort några fantastiskt inspirerande steg. Jag vill ta dig tillbaka lite till din ungdom när man liksom kanske ändå, det kom en idé där och pang, och så kände du bara, nej nu kör jag. Det var på Skandia och sen så gjorde du en höger vänster. Kan du bara berätta lite om det ögonblicket, liksom det här, alltså det kom ett ögonblick då man kände att nej, men nu måste jag. Hur var det för dig? Ja, och för mig var det, som jag berättade förut, jag skulle bli advokat och spöa skiten av min storebror, för det var mammas ögonsten och han var den enda som var någonting att ha i familjen ungefär, och jag var ju bara tjej och inte så mycket värd. Men då, när jag tog det här sabbatsåret och hamnade på Skandia, då upptäckte mina chefer egentligen att jag hade en talang som jag inte hade någon aning om själv. Jag var väldigt duktig på att sälja. Och i Sverige, som ni säkert vet, så är det fult att sälja. Vad tror du att du är? Säljare? Det är ingen som säger att jag ska bli säljare när jag blir stor. Men det är faktiskt det finaste yrket som finns, tycker jag. För det är grunden till allt. Gunilla har rätt. Det är viktigt. Ja, det är extremt viktigt. Men då upptäckte mina chefer att den där tokstollen i Göteborg, hon verkar kunna någonting som de andra inte kan. Och först försökte man hitta fel, att jag sålde ju inte dubbelt så bra som den som var bäst innan mig, utan jag sålde 10 gånger bättre. Och de bara, vad är det hon gör? Först så säger man så här, men hon fuskar, för det är omöjligt. Och sen såg de att, nej, det gick ju inte att fuska, för mina kunder betalade in sina försäkringspremier. Och sen började man säga, nej men hon... Vad gjorde du för något då som var så särskilt? Var det bara intensiteten? Nej, alltså det handlar om kontinuitet. Hela tiden, varje dag, göra samma sak. Jag hade inga toppar och dalar där jag pikade och sen rasade jag. Utan jag var på en ganska jämn nivå hela tiden. Så att det handlar ju om kontinuitet, att aldrig ge upp, men också se människorna.
Jag älskar människor. Det är faktiskt min största drivkraft. Det är därför jag är här med prins Daniel idag. För att det här är fantastiskt kul att få träffa alla er. Men att mötet med människor och i varje kundärende som jag hade, då var det jag och kunden. Jag tänkte inte på någonting annat än med mig och den här kunden. Och det blev väldigt bra. Och sen då när man sa att okej, hon fuskar inte, hon fjäskar, hon jobbar mer än de andra. Det är fan orättvist. Men det är ju fritt framför alla att jobba hur mycket man vill. Och till slut då, när man inte kunde bryta ner det heller, så sa nu har vi kommit på det. Hon är invandrare. Hon fattar inte att hon inte får förstöra kodet och jantelagen. Så att man ska hitta en anledning till varför någon är duktig. Men det handlar om hårt arbete, aldrig ge upp och brinna för det man gör. Och jag upptäckte att det här var så roligt. Jag verkligen brann för mitt arbete. Och brinner ni för någonting tillräckligt mycket, då blir det väldigt bra. För ni kommer hitta vägar och möjligheter som oftast ingen annan har gjort, för att de ser ju så negativt på allting. Men om ni tänker positivt så blir livet så himla mycket lättare och roligare. Alltså det... Får jag fråga en sak? Ja, självklart. Vad tycker ni är fördelen med att driva bolag? Om man väljer mellan att bli anställd och att driva bolag, kan ni inte berätta lite här? Alltså jag har varit anställd åt någon annan, så att säga, 3 veckor i mitt liv, och det var till min morbror, och det gick inte så där jättebra, så jag förstod att det var inte riktigt min grej. Så att jag tycker friheten att kunna jobba med det man vill, det är det som är helt fantastiskt. Och bestämma sen när man själv jobbar, för det måste man ju göra, men också bestämma när man kommer in och när man är ledig. Ja, sen är man ju nästan aldrig riktigt ledig, så att man har ju liksom ansvar gentemot många olika personer. Det är anställda, det är investerare, det är liksom, det är kunder, så att man går och händer någonting, så är man som ägare liksom, man måste ändå vara där och ta tag i saker och ting. Men samtidigt så bestämmer man själv lite grann liksom, när man jobbar och när man tar ledigt, som man inte liksom är även. Så att jag tycker den friheten att kunna välja. Och där tycker jag att det är många som känner kanske att det är, ja, men jag vågar inte ta det steget och det är för riskabelt. Men jag tycker att det är inte så riskabelt som man tror och tycker. Det är många gånger en upplevd risk. Jämför man många andra länder så är Sverige helt fantastiskt i och med att det finns sådana skyddsnät ändå. Så att även om man misslyckas med det venture och det bolag som man vill driva, så man hamnar inte på en parkbänk ändå. Man liksom hittar säkert något bra jobb. Vi har så pass låg arbetslöshet och så i Sverige. Så att det är inte så stora risker som man många gånger tror. Jag gör ibland en jämförelse om man står och ska hoppa ner i en simbassäng och det är en 10 meters hopptorn du ska hoppa ifrån, och du, hela kroppen skriker att du inte ska göra det. Det är en dödsångest, men tänker du efter rationellt så vet du att du kommer inte dö. Det kanske gör ont och du får kanske det blir magplask kanske av det, men du kommer klara dig. Och det är just det här, är det en upplevd risk eller är det en reell risk? Och det tror jag att man måste vara bra på att kunna särskilja som entreprenör. Gud, vad intressant. Och ta de risker som är... Du åker kanske på lite blåmärken och skrubbsår, men du överlever. Kan man träna sig till det här, tror du? Att liksom bli duktigare på att förstå vad som är upplevd, liksom verkligt och lite mindre? Ja, jag blev ju skolad av det eftersom jag var kemist. Så jag experimenterade mycket. Och då vet man liksom att 90% av de experiment som jag gjorde var ju misslyckanden. Men det hände någonting under ett experiment, vet jag, som la grunden för hela imperiet. Ja. Berätta lite. Nej, det var ju av en slump lite grann. Jag jobbade med metallsmält och vid höga temperaturer. Löste in kvävgas i dem. Och så var det från 1800 grader skulle det kyla ner det långsamt, den här smältan, men så gick ugnen sönder så det kyldes ner väldigt snabbt, och så utkom då världens hårdaste glas. Så det var en liten slump som gjorde att det blev startskottet. Så jag tog kontakt då med min barndomsvän Ashkan, som
var mer, han var mycket mer entreprenöriellt lagd. Och supersäljaren eller? Ja, han var supersäljaren. Jag var, måste ha en supersäljare. Ja, exakt. Och det är också, tycker jag, kanske den viktigaste investeringen som jag i alla fall har gjort i mitt liv är just partnerskapet med honom. Mm. Att ha bra partner, det finns ingenting som slår det. För att när det är jobbigt så kan man stötta varandra. Och när det går bra så har man mycket roligare, tycker jag, när man är två. Det finns ju någon skrön om att man inte ska affär med sina kompisar som brukar komma upp ibland. Men det gillar inte du, prinsen, det vet jag. Men det tycker jag är helt fel. För att man vill ju lita på den man ska göra affären med. Och man vill ju dela både ansvar och ekonomisk risk med människor man gillar. Och som man vet att kommer finnas där när det är tuffare tider. Så det är ju faktiskt skitsnack. Sen är det ju så att det kommer en punkt då. Jag har ju jobbat med kompisar. Och jag har ju även sparkat kompisar. Och det är ju någonting som är en viktig del i, om det är så att ni börjar bygga bolag, så är det ju det här att bolag utvecklas över tiden. Och de går igenom lite olika skeden, så först har man då kanske kemisten här och så tar man in supersäljaren, så måste man börja bygga bolag, börjar man lite andra människor. Och sen så förhoppningsvis så går det lite grann som man vill, och så har man har ju liksom en viss kompetensnivå. Och det är inte alla som kan liksom växa sin kompetens i samma takt som bolaget, så vissa slår ju ett tak. Och hamnar man där, då är det ju så att då kan det ju faktiskt vara så att en av de här personerna som har hamnat i det där kompetenstaket är din polare. Och då blir det lite klurigt. Men det går att hantera också om man är riktigt öppna med varandra. Och så tänkte jag lite grann på det här med att starta bolag som var första frågan. Nu går ju ni i gymnasiet, va? Yes. Och då kan jag säga att då finns det ju nollrisk. Så att då bor ni ju hemma fortfarande. Ni funderar fortfarande på vad ni ska läsa på universitetet. Alltså det värsta som kan hända är liksom, jag kan inte se något som är det värsta som kan hända. Alltså lite skam kanske om ni gör någonting så här, men det är ju roligt. Sen så börjar ni på universitetet och då har man ju lite studielån och så där som man tar. Och då säger jag så här, samma sak, det är noll risk. Alltså någonstans är det liksom avvägningen mellan att plugga lite mer och faktiskt jobba med någonting. Och det som vi vuxna här nere då kallar, det är när man liksom bygger bolag efter att man faktiskt har börjat jobba och har tagit lån på bilen och huset och lite så här som era föräldrar har. Det är liksom att man måste börja moonlighta. Det är lite tuffare, för då har man liksom lite jobbiga unga kanske, och så har man lån som man måste betala, och så då måste man ha ett jobb som betalar de där räkningarna, och så måste man jobba extra med sin affärsidé på natten eller på kvällarna. Moonlighting. Det är jobbigt. Men även det går. Och jag skulle säga så att om ni tittar på era liv nu, om ni funderar på det här nu. Det här är någonting som jag har gått och funderat på. För jag har nu 7 stycken av mina närmaste vänner har alla hoppat av sina välbetalda, riktiga jobb som de har slitit med under studierna för att komma in på universitetet, för att sen komma ut och få de här jobben för att de hade bra betyg och var duktiga. Och så kommer de till den här nivån när de är 40 år. Så går de upp på morgonen, så tittar de sig i spegeln. Och så tänker jag, vad fan håller jag på med? Jag har en idiotisk chef. Jag gör någonting som bara, det bara tragglar på så här. Och nu har jag bytt jobb 3 gånger och det blir liksom inte bättre. Och så har de bara sagt, nej, jag måste ta tag i det här. Och där är någonting. Och vi sitter ju och äter middagar och så snackar man. Och så märker de att jag är lite gladare än vad de är. Eftersom jag faktiskt, även om jag kanske har jobbat ännu mer än vad de har gjort under många år, så har jag alltid någonstans ändå fått fatta mina egna beslut och ta ansvar för dem. Medan de har kanske haft idéer om att det här är alltså rätt för vårt bolag. Men så har du en chef som är osäker och okunnig och du kanske inte kommer överens med, som säger så, nej, men så ska vi inte alls göra. Och kanske av helt fel skäl. Och det är liksom någonting som knäcker människor. Och då finns det ju folk, jag skulle säga i min föräldrageneration, 40-talisterna, som var väldigt bra på att liksom kladda över lite färg på spegeln som slapp se det där. Och så gick man vidare. Men jag tror att ni som är unga nu, ni ställer mycket, mycket högre krav på era liv och tänker på det här liksom, att man lever faktiskt bara en gång. Och där kan jag lova er att vara egen tillsammans med lite människor som man själv kanske har rekryterat eller kompisar, det är fantastiskt. Skitjobbigt, superspännande och utvecklande. Och den enda man kan skylla på när det går fel är en själv, och det är fantastiskt. Vilken fantastisk. Det var bra. Otroligt bra. Det är ju så himla viktigt, tycker jag.
de här vinklarna just så här, hur ska man se på sin situation? Är det jobbigt eller är det bra? Liksom? Och vi kanske behöver i större utsträckning sätta vår situation i relation till rätt sak. Alltså alla tillhör ju den promillen i världen som har det bäst bara genom att vi finns i det här rummet och bor på den här platsen i världen. Och det kanske, jag lärde mig mycket, tar åt mig alltså. Det är med mening och vad som skapar mening. Det är så stora frågor men också viktiga frågor. Och kanske om man hamnar i en situation när man lägger ett helt liv på någonting och så blir man inte nöjd, då känns det liksom meningslöst. Och hur många dagar jobbar man ett liv egentligen? Det är, man jobbar från att man är 25 till 35, 45, 55, 65. Man jobbar typ 40 år. 40-45 veckor per år, 45 veckor. 9-10 000 dagar i ett liv. Då är det ju rätt viktigt att man känner lite glädje, precis som Jonas säger. Jag vill spinna vidare på det här. Och faktum är ju att det är inte så dramatiskt. Ibland kan man ju tro att det är så dramatiskt, och det kan ju vara mellan varven, med att driva företag. Det är ungefär som allting annat, att man har sin to-do-list, vad man måste göra, så bet man av punkt efter punkt, så dyker det upp ett nytt problem, ja, men då måste man ju hantera det. Så det är ju ingen som är entreprenör som tycker att man går och är nervös hela tiden, utan det har man ju inte tid med, utan man ser ju möjligheter och känner glädje och man ger energi till sina kompisar och partners. Eller det är okej att vara ångestdriven också. Jag är oerhört ångestdriven. Den jagar mig. Och det är lite så här, vi är svenskar, så vi har ju Luther som sitter här. Så i de här månaderna när det är lite jobbigt, så här, det hugger han en lite grann i halsen och så säger han liksom upp och jobba. Och det tror jag, det är ett av skälen till att vi har så otroligt många svenska framgångssager över många, många år. Att folk liksom biter ihop. Men idag har det aldrig varit enklare att starta bolag. Jag skulle säga att det är liksom fantastiska möjligheter att göra det nu. Både liksom för att det finns teknik så att det är enklare, men också att det finns ett nätverk som såna här saker. Kan ni inte berätta lite vad ni har gjort? Lite bara en minut var, berätta vad er så en minut gör. Gunilla nu va? En minut Gunilla. Får jag bara snabbt säga att jag inte för att man ska hoppa av skolan och starta företag direkt, det är faktiskt inte jag, utan jag tycker att ni ska skaffa en arbetslivserfarenhet först, och där kan ni också komma på er affärsidé och se möjligheter som ingen annan har sett. För det var där jag fick min affärsidé, och då kommer jag till vad jag håller på med. Det jag såg på Skandia, på försäkringsbolaget, att man inte riktigt tog hand om kunderna på ett bra sätt. Så jag bestämde mig för att bygga ett kundserviceföretag i världsklass, och vi sköter idag kundtjänst för allt ifrån Apple till Netflix till Samsung till Tele2 till Comviq till Skistar till alla möjliga företag. Så det håller mitt företag på med. Sen är jag investerare, så jag går också in och investerar. Så om någon här har en briljant affärsidé och som ni vill pitcha på mig, så är ni varmt välkomna att göra det. Så jag är också investerare, och sen så driver jag fastighetsbolag. Wow. Jonas, det där kan du inte klaga på. Det där var rappt. Nej, jag är så imponerad. Ge en applåd. Ja. Jonas vill ju helst, han skulle helst vilja vara här helt själv, inte behöva dela utrymmet här på scenen. Då blir han lite stressad att Gunilla är lite väl lite jag såg det på pappret, jag bara nej, inte igen. Ja. Jag är så glad att höra. Det blir så imponerande när man verkligen förstår vad det är ni har gjort. Alltså det är på riktigt faktiskt. Det man kan garva oss här, men det finns företag idag här på scenen som omsätter miljarder, som alltså bidrar på riktigt i våran BNP, som ser till att våra föräldrar eller vi när vi blir sjuka kan få hjälp. Och jag tycker faktiskt ni är liksom oerhört stora som kommer ut och delar mer av det. Och Said, om du kör din snabba som ändå... Jag ser en företagsgrupp, 10 bolag. Vi levererar allt ifrån bromsskivorna till McLaren-bilarna som vi levererar. Vi gör en del medicintekniska produkter, bland annat en väldigt häftig kateter som bokstavligt talat räddar liv varje dag för personer som åker på hjärnblödning. Och vi är runt 2000 anställda, säljer produkter i 80 länder runt om i världen. Den korta versionen. Ja, men jag tycker ändå det finaste ni gör är väl ändå, ni är inne och jobbar med djur. Ja, det ligger mig varmt om hjärtat. Han är ju kattälskare, Said. Kanske ser lite cool och tuff ut, men han är ju riktigt mjukis. Nej, så vi utvecklar och levererar en del läkemedel till hundar och katter, bland annat hundar och katter som blir allergiska.
För sig själva eller? Ja, alltså de kan bli allergiska mot vad som helst på samma sätt som vi blir. Så att, det är jobbigt att vara pälsallergiker som hund. Nej, så det känns. Du känner det ibland, Jonas, att man blir allergisk mot sig själv ibland, man går på för mycket? Ja, det är klart att det ibland är man för jobbig för sig själv. Det är så fascinerande. Nej, och jag har inte jobbat så mycket heller i med vanliga jobb, men jag har varit med och startat ett bolag som heter Tradera som fortfarande finns här i Sverige, och sen så sålde vi det till eBay, och då fick jag jobba åt ett vanligt bolag, eBay, som är ett stort amerikanskt bolag, och då var det jobbigt i livet, för det var jättetrist, och då fick jag inte bestämma själv längre, så då slutade jag där och flyttade till Ryssland och startade Avito, som är ett Blocket, Hemnet, Jobline. En stor, jättestor sajt. En av världens största internettjänster. Så vi inte bara omsätter miljarder, vi tjänar miljarder också. Det är inte så många andra bolag som är. Och det startar vi från scratch. Vad tjänar bolaget varje dag? Ja, men det vi gör nu, vi gör väl en 6 miljoner spänn i vinst om dagen ungefär nu. Startat från ett rum utan någonting i Moskva. Ta det dit! Jag kan fortfarande inte prata ryska. Det går att göra det. Och jag lovar det, jag är inte speciellt smart. Så att det är liksom en... Nej, det är på riktigt. Men det här är ett fantastiskt ögonblick. Alltså, du är alltså i Ryssland, du sitter i ett rum och någonstans så sker... Så sker det här. Sker det här. Det är faktiskt mot alla odds. Det är många som... Och där kan man säga, då kommer man tillbaka till det vi pratade om, att med lite så här skammen, man gör någonting som är kanske lite förhastat. Att man liksom drar iväg till Ryssland, och jag är ju lite äldre än vad ni är, så på vår tid så var det i Ryssland liksom, det var ju jätteläskigt. Det är fortfarande lite läskigt, men då var det jätteläskigt, och det tyckte framförallt mormor att det var jätteläskigt, eftersom hon växte upp under kriget och ryssarna var liksom, så att hon började gråta, och ja, egentligen ingen fattade ju någonting, eftersom jag aldrig hade varit i Ryssland och flyttade dit direkt och inte kan fortfarande inte ryska, men det är någonstans. När man gör så här knäppa saker, då är det ju lite samma grej där. Vad är det värsta som kan hända? Det är för att jag får flytta hem till Sverige. Och så får man vara påhittig och leta lite grann i sina nätverk och hitta folk som kan hjälpa en. Och sen så steg för steg så har det här blivit ett megablocket kan man säga. På 10 år. Hur visste ni att ni hade en bra affärsidé? Nej, men den var ju fel från början också. Så det är ju det. Man måste vara liksom ärlig med de här grejerna. Det är ju så att saker och ting är väldigt, väldigt sällan rätt från början. Man kan ha en idé om någonting. Och jag tror att det är viktigt att man är väldigt ärlig med sig själv och ifrågasätter. Det är det värsta som finns. Och där kan vi säga att det är väl lite grann med... Jag har ju jobbat med folk som har jobbat som konsulter och så här, och de är ofta väldigt smarta och har läst på alla bästa universiteten och haft bästa betyget och fått de här jobben. Men det betyder liksom inte att man är den bästa entreprenören. Utan det är lätt att man fastnar i olika sektorer, men vi har bestämt att vi ska göra så här. Och när vi kom till Ryssland så hade vi bestämt att göra på ett visst sätt som var liksom en liten blandning av Blocket och Tradera, för det kunde ju vi. Men det funkade liksom inte alls i Ryssland på grund av att Ryssland är ett ganska stort land. Det är världens största land. Och då var man tvungen att tänka om. Så när det inte funkade då liksom skruvade vi om den här modellen. Och eftersom det är på internet så är det inte svårare än att man ändrar hemsidan lite grann utifrån det som funkar. Som vi tyckte liksom, när vi såg att det började funka lite grann. Och sen tog det fart och så fortsatte man med det. Så det här bolaget har ju utvecklats på sätt som man liksom, jag aldrig hade kunnat föreställa mig. Vi omsätter liksom, vi snurrar ju idag ungefär 10% motsvarande av rysk BNP. Alltså det är såna enorma mängder varor och fastigheter, allt snurrar genom det här systemet. Och det hade man ju aldrig kunnat föreställa sig när vi började med faktiskt att sälja mest katter och hundar. Det var liksom det där det började. Men är inte det liksom generellt att det man börjar med, det är sällan det man gör om 10 år? Och ert företags namn, det är väl... Kan du berätta lite om det? Ja, nej, men serendipity betyder just det, att det är lyckosam slump. Och jag tycker egentligen inte bara affärer, jag tycker livet i största allmänhet är...
serendipitetsdrivet. Vi planerar någonting men det blir någonting helt annat oftast. Mm. Så man lyckas mycket bättre genom att ha öppna sinnen och inte fokusera allt för mycket på det som man planerade, utan se var man liksom hamnar i ögonblicket och se de möjligheter som dyker upp. Så det kan ju vara också ett hinder och en barriär om man sitter, man är ung, man är jättesugen på att starta företag och man tänker så länge och så mycket på affärsidén, så att det är nästan hämmar en, för man tror att man måste ha ett nytt ut och testa vito eller, och då är det bara, eller hur? Det är bara sätta igång, kör igång någonting, beställ billiga telefonladdare från Kina och sälj dem lite dyrare. Jag menar bara så att man kommer igång. Jag tycker kanske det är en bra idé, men... Men jag tycker det ligger... Bra tips! Hör ni nu? Makes a long sladd så man kan sitta i någon... Ja, men det är alldeles för många som kanske sågar sina idéer själv eller liksom är för kritiska mot sina idéer. Och det, jag tycker låt världen såga det istället. Så gå ut och testa liksom. Det är inte värre än att det inte funkar. Så... Och lyssna inte för mycket på andra. Jag menar, om ni tänker liksom svensk person flyttar till Ryssland, sätter sig i ett rum, inte kan ryska och inte känner någon. Då är det ju många människor som är lite skeptiska. Och det där är liksom, det kan man faktiskt vända till en drivkraft. Eller om man är, det är ju en personlighetsfråga. Och jag tror att liksom en person som Gunilla som jag träffat några gånger, jag tror att hon skulle bara sett liksom möjligheten i det. För att då får man vara i fred lite grann också. Det är lite så. Och det är ingen nackdel att få vara i fred. Men det är också jobbigt såklart när alla liksom säger till en så här, du vet, åk hem, det här kommer aldrig funka. Men jag tycker så här, vänd det till en drivkraft. Det, liksom... det blir ju verkligen en drivkraft. Jag hade ju precis den situationen när jag var 28 år. Jag hade förlorat alla mina sparade pengar i IT-kraschen 2000. Jag hade dock ett välbetalt jobb på Skandia, men gjorde som du sa där, att jag valde att säga upp mig från det här fantastiska jobbet och sälja allt jag ägde, hus och hem, möbler, satsade allt i aktiekapitalet i bolaget och sen skulle jag etablera mig. Och det var faktiskt mellan Umeå och Skellefteå som var mina val. För jag ville ha en ort som hade högskola, hög arbetslöshet bland duktiga, välutbildade människor, ett bra upptagningsområde, men jag ville också ha den norrländska dialekten, för att i kundservice-sammanhang så är faktiskt den norrländska den mest trovärdiga dialekten. Men sen vill jag ha storstad i Norrland, och det är ju både Umeå och Skellefteå som storstäderna. Men när jag skulle starta det här bolaget så gick jag till alla storbankerna och sa, hej, här är jag, Gunilla heter jag, kommer från Göteborg, jag behöver ett lån på 7 miljoner och jag ska bygga det här bolaget. Tror ni att jag fick något lån? Nej. Alla skrattade ihjäl sig åt mig, inklusive Almi här uppe. Håll på att skratta ihjäl sig och fråga, när kommer han som bestämmer? Jag bara, det kommer ingen han, det är jag. Och de bara, titta, ska du starta det här? Ja, lilla jag ska starta det här. Så ingen trodde på min affärsidé och ingen trodde på mig. Och dessutom har jag en branschförening som är bara män som sitter i den här föreningen. Och de här killarna hade så roligt åt mig, för att de hade då bestämt sig att slå vad. För att jag sa att jag ska bygga kundtjänst på ett helt annat sätt, med en kvalitet som ingen hade gjort innan. Så den snällaste killen gav mig 3 månader innan jag skulle gå i konkurs. Och då förstår ni vad som händer med en vinnarskalle som jag. Bara, okej, sitt ni där grabbar och skratta åt mig, så ska vi se vem som skrattar sist då. Och så att precis som Jonas säger, att när någon inte tror på dig så ger du ändå samtidigt en drivkraft, och som killen har sagt så har ni världens bästa skyddsnät. Det är ju så enkelt, ifall det går åt helvete så kan man alltid få ett jobb igen. Ingen behöver bli arbetslös i Sverige om man inte vill vara arbetslös. Så enkelt är det faktiskt. Frågor från publiken då? Är någon som vill eller vågar säga något? Ni har ju inget att förlora. Vad är det värsta som kan hända? Exakt, att vi skrattar åt er. Att ni får ett dåligt svar. Ja, känner vi att någon vill säga någonting? Så... Här har vi på... Hej, jag har mest en fråga till dig Jonas. Hur blev det Ryssland? Alltså var det sådana affärsmöjligheter eller var det bara Ryssland? Det känns konstigt, det tar vi. Nej, men det var faktiskt, det fanns ingen, hade aldrig varit Ryssland, jag hade liksom ingen tanke på Ryssland överhuvudtaget, eftersom det var ju min fiende när jag gjorde militärtjänst, vilket jag tyckte var oerhört kul. Så det var så att när bolag Tradera såldes till eBay, så var det ett, och eBay är ett amerikanskt bolag, de är väldigt noga med sina avtal, bland annat, de är noga med mycket, som var ungefär så här liksom, så här tjockt. Och
där stod det att från början stod det att jag inte fick göra någonting någonstans i hela världen under ett antal år. Och sen så tyckte mina advokater att de tjänar ju pengar på timmar, så de sa att nej, men här ska vi bråka om några timmar. Så då sa de att nej, men det här funkar inte, utan det måste ju finnas något ställe i världen som man får starta en business på som inte ni bryr om. Och då var det liksom två ställen i världen som var stora marknader där de inte hade någon riktig verksamhet, och det var Ryssland och Indonesien. Och Ryssland ligger lite närmare. Så jag vill bara slå ett slag här nu för de här enorma analyserna. Jag tycker det är så fascinerande liksom hur ni har tänkt, och Gunilla liksom, men jag ska ha den här dialekten och jag ska liksom hitta de här områdena där det finns. Alltså, det är så imponerande bara att, och sen gå på det. Så fascinerande. Varsågod, hade du en fråga? Nej, förlåt, jag såg inte. Vi kan ta en fråga däremellan bara. Så, ja, men vi har mikrofonen. Hon har micken där. Ja, hej. Jag undrar, en fråga till er alla egentligen. Vad är den största utmaningen som ni har haft och hur har ni löst det hittills? Bra fråga. Alltså jag skulle säga, för mig som startade en verksamhet i Norrland och kommer från Göteborg, det var nätverket. Att jag kände ingen i Norrland och jag kände verkligen ingen i Stockholm. Jag var ju från landet Göteborg. Det var en stor utmaning, för att det har jag lärt mig senare i livet, att allting handlar om nätverk, kontakter, relationer. Och att jag till slut fick ett lån på 7 miljoner, det var ju för att kommunalrådet i Skellefteå ville så gärna att jag skulle starta där och inte Umeå, för det är ju fight mellan de här två städerna som ni vet. Så det var ju bara det jag kunde trycka på, att jag fick det där lånet, i och med att jag hade inget nätverk, jag hade inga riskkapital, jag hade inga vänner med mycket pengar. Så det var en stor utmaning. Så det skulle jag faktiskt verkligen råda er alla som vill bli företagare att skaffa en mentor. Skaffa en klok person som har varit med lite längre än er och ha som en bollplank. Och det kanske är värt att nämna att många vill bli mentorer också. Absolut. De flesta man frågar, om man har ärligt uppsåt, har jag märkt under den här resan, vill verkligen hjälpa till. Så det, ofta är det inte längre bort än att just ställa frågan. Vem hade du som mentor? Jag hade ju ingen, men om jag... Idag så skulle jag verkligen råda. Jag önskar att jag hade mentor. Sen är det så att det går inte att komma ifrån gender, att det är skillnad mellan män och kvinnor. Det är mycket mer riskkapital till män än vad det är kvinnor. Och det är 100 gånger tuffare som tjej att ta sig fram. Jag menar, bara alla mina möten som jag haft, allt ifrån banker till investerare till allt, när de skrattar att lilla jag kommer där. Så att jag har ju fått bevisa så mycket mer att jag kan mot vad killarna har fått göra. Men kan göra du ha banat väg nu, och att det är så mycket press på, jag tänkte medial press, som man lyfter fram mer tjejer idag än man gjorde på din tid. Absolut. Och det tror jag verkligen. Och sen då kan jag ju bara uppmana er tjejer att verkligen hitta en bra kille som inte har mindervärdeskomplex, för att ni som tjejer är de som gör kanske mest karriär. För det är min bästa investering jag har gjort i mitt liv, att jag träffade min man och att han inte hade problem, för att jag gjorde mer karriär än honom och jag tjänade mer pengar än honom. Och tack vare honom har jag kunnat kombinera mitt entreprenörskap, och jag har 4 små barn idag. Det är helt fantastiskt. Du är helt fantastisk. Exakt. Otroligt. Det är jätteroligt att höra, och jag svar på era utmaningar. Jag har utmaningar. Nej, jag tycker det är fortfarande det är alltid den största utmaningen för mig, har varit och är fortfarande, att hitta riktigt bra människor. Alltså, när man väl hittar bra personer, då ska man hålla fast vid dem, oavsett om det är som partner, om det är som mentor eller om det är det tycker jag. Och jag hade turen att ha en bra mentor, jag vet inte om ni känner till Anders Wall, som varit, han har genomgått många både upp- och nedgångar i näringslivet i Sverige genom olika tider, och han hjälpte oss väldigt mycket genom olika situationer. Hur började det? Hittade du, varför blev det han? Vi ringde upp honom.
Så enkelt var det. Så det är inte konstigare än så. Vad var det värsta som kunde ha hänt? Nej, men alltså vi ringde honom så här, du, vi vill träffas, och han visste inte vilka vi var, men vi lyckades få till ett möte, och så var vi och presenterade för honom. Och det var liksom, ja, han tyckte det var intressant, och så, men det hände inte så mycket. Han ringde upp oss typ ett år senare. Och sa, du, jag har gått och tänkt på det här nu. Det tog honom ett år att tänka klart, så tydligen. Och det vore kul att träffas igen och höra mer. Och sen så träffade vi honom igen, och så började vi jobba ihop. Det är det jag tycker också, att det är en utmaning att hitta riktigt bra människor i olika sammanhang. Men det är också sån glädje när man väl bygger djupare relationer med de personerna. Hur gör du utmaning? Nej, men jag vet inte. Alltså, det har varit några stycken. Och jag tror att det finns hur många utmaningar som helst. Men jag tror att det viktiga är att ha med sig att det går faktiskt att ta sig igenom de mest konstiga utmaningarna faktiskt. Om man bara orkar vinna, som Ingmar Stenmark sa. Bra uttryck. Det känns ju som att ni allihopa har en enorm förmåga av att just anpassa er. Jag kommer ihåg den där Stephen Hawking som tyvärr gått bort. Han hade något quote som var så här, intelligence is measured by your ability to adapt. Och att liksom var och en av er har liksom förvandlats, kanske själva också liksom, under den här resan. Och, idag så känner jag vet inte hur ni känner, men ibland så just relationen med sig själv, att man kanske inte alltid är ärlig och att man inte är så snäll mot sig själv. Alltså, jag är ju snäll mot alla andra, utom mig själv. Det är jättekonstigt. Och hur har ni gjort för att liksom peppa er själva i allt det här? Har ni någon mantran? Liksom, säger ni något när ni kliver upp på morgonen? Jag är lite nyfiken på det. För att någonstans så är ju den där kraften att ta sig igenom allting jätteviktig. Oavsett om man blir företagare eller bara, alltså, om man vill leva ett någorlunda vettigt liv. Och jag pratade lite om affärsplaner, och vi har hört lite grann om motstånd som man möter, och att liksom lära sig att hantera motstånd och till och med vrida om det till någonting som blir positivt. Det kanske är en konst lite grann. Men poängen, eller vad jag vill komma fram till med frågan, det är väl lite, hur gör ni för att bli ert bästa jag? För var och en av er är väldigt duktiga, känner jag. Det är inte det. Jag skulle säga så här, att när ni börjar med någonting så är det så här, det är naturligt att göra det med någon man känner kanske till att börja med. Och det kanske är en kompis eller någon man träffar här i skolan som man är bekant med. Eller att man sen rekryterar någon. Och det är liksom en huvudregel, är så här, rekrytera folk som är bättre än dig själv. Våga liksom, alltså våga faktiskt frågasätta, ja, men jag har ju sparkat mig själv från jobbet som vd för det här bolaget bara för att det bolaget är så stort nu, så jag tror inte att jag är den mest liksom väl lämpade för att driva det bolaget. Och jag tror att i stunder av när det är tufft att ha liksom någon, och det behöver inte vara en kompis, men det kan vara en person som man jobbar med som man faktiskt kan vara väldigt ärlig med och som är ärlig tillbaks, det får man väldigt mycket både så här självrannsakan och energi, och man rör sig framåt. Jag tror att när vi ser misslyckande, nu ska jag ge lite kritik. Det här är ju väldigt politiskt inkorrekt, men jag träffar ju väldigt mycket entreprenörer. Vi har ett investmentbolag idag som har gjort en massa investeringar. Och då träffar vi en del tjejteam. Och det här är någonting som debatteras med min fru som är en väldigt framåt kvinna. Och då är det som ett problem som vi har stött på lite så här empiriskt. Det är att tjejer i grupp kan ibland vara lite så här, jag ska synas och prata mest. Gunilla är ju själv. Men att man istället för att liksom så här, att man faktiskt lyfter varandra både i bolagsbyggandet och lyssna på varandra och verkligen liksom är ödmjuk inför varandra. Och där är, ska jag säga, de tjejgäng och de killgäng, där är killarna oftast lite som coolare. Och det är bara en sån här, det är ju jättefel att säga för man kan inte generalisera, men det är liksom någonting som är super super viktigt, speciellt när man träffar folk som ska investera. Man får den här harmonin, man känner det här gänget tillsammans kommer liksom lösa problem utan att halshugga varandra.
För det, killarna det kommer... kanske inte är coolare, men de är bättre lagspelare skulle exakt. Jag säga. Och de börjar det redan det på precis. Dagis. Ja. För det såg jag, men min dotter var 3 år så såg jag det här maktspelet mellan små flickor. Hur vidrigt det är redan där. Och sen medan killarna, alla leker och spelar fotboll med varandra. Så att där är det, det börjar tidigt med att de är bättre lagspelare. Ja, eller mix komma till den där, vi har en fråga här i publiken innan bara som en kommentar. Det är ju faktiskt bevisat att just mångfald ur alla aspekter bidrar till en bättre affär. Eller? Och det betyder ju inte kanske att vi har några bruna och några blå ögon i laget, utan det betyder att vi har en gruppsammansättning som består av olika människors kvaliteter. Och tillsammans när vi accepterar och tolererar att vi är olika kan vi prestera bättre i grupp. Det främjar kreativitet, det främjar innovation, exakt. Det främjar välmående. Och när vi mår bra i gruppen, då är det lättare för gruppen att prestera. Så att det tycker jag också är väldigt intressant. Var och en av har bra idéer, men är också bra människor. Människan kommer tillbaka hela tiden. Hur viktigt är det att ha bra tid? Nu släpper vi fram frågan, tycker jag. Förlåt. Yes, tack. Jag tänker då, ni som har jobbat så hårt och så mycket, hur har ni löst det här med familjen och relationer till dem? Jag tänker, det tar ju mycket tid. Jobbet tar mycket tid. Hur har ni... löst det helt enkelt. Alltså jag kan säga så här, jättemånga av mina vänner som är entreprenörer är skilda idag. Och jag kan inte skönmåla det. Det är jättesvårt. Det är verkligen det. Det är ju så otroligt hårt arbete, men samtidigt är ett fantastiskt. Jag skulle ju aldrig vilja göra mitt liv på ett annorlunda sätt. Men det är många som får uppoffra familjen och det blir skilsmässor och så. Om du inte har en partner som också inställt på att okej, vi kommer ha svintuffa år tillsammans. Det här är ett lagspel, det är vi tillsammans. Ja, men i mitt fall så var jag lyckligt lottad att min man gjorde karriär i finansbranschen, men han slutade faktiskt för min skull och började jobba i mitt företag för att vi skulle få livet att gå upp. Så vi hade en agenda i familjen istället för 2 agendor. Det var vår lösning. Men sen kan man ju också säga att ni har ju otrolig ambition kring och haft kring ert företagande. Det finns ju ett mellanting. De flesta entreprenörer i Sverige, de har ju snittlönen för entreprenörer är ju lägre än snittlönen för anställda. Mm. För de flesta lyckas ju inte så här. Om jag sätter mig själv som för detta småföretagare, jag tycker att det är klart, under perioder jobbar man ju osunt mycket, men över en 10-15 års period så om man nöjer sig med att att inte erövra världen. Det finns liksom nivåer och insatserna är också därefter, som man säger. Kanske lite otydligt, men alla entreprenörer jobbar inte ihjäl sig och alla entreprenörer behöver inte offra familjen för att ha ett företag som man kan anställa och skapa arbetstillfällen och ha en lön själv. Ja, men jag tycker nu är vi här och slår ett slag för entreprenörskap såklart, men det är ju det är någonstans är ju ett val man gör och alla är inte. Det är inte så att alla ska springa och bli entreprenörer heller, och det är inte alla som gillar att vara det heller. Så att det är inte, i alla fall när man bygger bolag så som kanske vi har gjort, så blir det väldigt mycket en identitet också som man bygger. Man blir ett med bolaget som man bygger, så att det är väldigt speciellt på så sätt. Så att det är inte alltid helt enkelt med att få en relation att gå ihop. Men jag tror det är som en kul grej om man inte känner att man vill eller orkar eller vågar starta ett bolag och man kommer ut från gymnasiet, universitetet. Det är ju att hoppa på någon annan. Och det har ju vi sett. Vi har ju haft massa duktiga killar och tjejer som har jobbat åt oss under alla mina år som har drivit bolag. Och jättemånga av dem var inte alls redo att ta det där steget i början, men sen så får man liksom den här lilla vitamininjektionen av att faktiskt hänga i den miljön. Och då skulle jag säga att många kommer in, man har pluggat liksom då jättehårt och sen så gjort allting rätt. Och nu är det en jättekonkurrensutsatt värld, så ni måste ju jobba mycket hårdare än vad vi gjorde för att faktiskt få möjlighet att plugga och göra det man vill. Och där någonstans så kommer man ut i ett vanligt jobb, så kanske man bara kommer in i någonting som är liksom väldigt stelt och liksom så här. Medan som ni kommer in i en tidig eller mellantidig fas i ett bolag, och det finns ju hur många sådana bolag som helst i Sverige nu, så alltså det sprutar ju ut nystartade bolag. Och bara komma in i den miljön
kommer forma er. Så jag ser ju hos många av de killarna och tjejerna som har jobbat hos oss har ju startat bolag själva efter det. Väldigt framgångsrikt, även om de inte var redo just då. Så de har hunnit liksom lite äldre. Så då har de ju jobbat, men kanske inte jobbat i en traditionell miljö som en bank eller ett försäkringsbolag eller så. Så att det tycker jag är ett superbra liksom insteg. Spännande, det kan ju ta fart på olika sätt. Tiden har ju går ju fort när man har roligt, och jag tänkte vi skulle plocka in en sista fråga från publiken här. Ja, okay. Min fråga är, har ni just nu några särskilda mål eller drömmar som ni strävar efter eller jobbar för? Och vad är de i så fall? Absolut. I mitt fall så är ju mitt företag globalt idag, så det är klart att jag vill vara nummer ett i världen i mitt område. Som det jag håller på med, det är min ambition. Yrkesmässigt är det som jag håller på med Transcom exakt. Men sen har jag ett annat stort mål i mitt liv, och det är att jag har alltid parallellt med mitt entreprenörskap jobbat ideellt. Ända sedan jag startade exakt så har jag jobbat ideellt. Jag bygger barnhem just nu för 130 föräldralösa barn i Syrien, och jag har precis för ett antal månader sedan startat en stiftelse tillsammans med Steve Angelo som heter För vårt Sverige, där vi ska jobba med utanförskapet i Sverige, ensamstående kvinnor, utsatta barn och sådana saker. Så det är mitt största mål i livet sedan, att faktiskt ge tillbaka, och att jag har fått en chans i livet jag är så tacksam för, och nu vill jag ge tillbaka. Nej, jag tycker jag gillar att lösa problem, och jag försöker lösa problem lite här och lite där, och det behöver inte alltid vara jättestora problem, men det kan vara också små problem. Vi kan inte lösa alla problem i världen, men vi kan alla lösa några problem i alla fall, och det är lite grann min filosofi om hur vi kan ta världen lite, ett litet steg längre fram. Ja, nej, men jag satt i morse på planet och pratade med Leo som faktiskt, du skulle kunna sitta här och prata också nu, eftersom nu har du liksom gett in på den här banan också. Nej, men just att kunna ha möjlighet finansiellt och tidsmässigt helt plötsligt att faktiskt kunna träffa massor med entreprenörer, blivande entreprenörer, och både liksom ge lite, eller svara på frågor lite som vi gör nu. För jag är ju så här, ge råd är svårt, men jag tycker att det är svårt. Men däremot kan jag svara på frågor och säga vad jag tycker. Och då blir det ju ett råd som man får göra vad man vill med. Och sen så kunna backa vissa av de här personerna finansiellt. Även om det liksom rent logiskt inte är kanske liksom det mest smarta man kan göra. Eftersom det är så hög risk i alla såna här bolags startfaser. Jonas och hans kollega är de, om ni är de som investerar i flest företag i Sverige, eller i alla fall ja, topp tre, vi har gjort många investeringar, och ja, nu får ni inte ringa mig, för nu har vi liksom sagt att vi ska bromsa ner lite av de här tidigaste faserna, för att det blir väldigt mycket jobb. Men det är superkul att kunna ha tid att kunna prata med de som har liksom börjat sin resa, och det är ju liksom, och kunna också samtidigt kunna investera i saker som man faktiskt tror har gör lite nytta, inte bara för att tjäna mer pengar, utan som faktiskt gör lite nytta för världen vi lever i, som har det lite tufft nu. Det låter som att ni allihopa har stora planer fortsatt på hur ni ska fortsätta påverka världen. Och prinsen, nu har det gått en timme här och vi har fått prata, och vi lämnar efter oss en massa tankar. Och vad är din ambition? Hur vill du att det här liksom ska leva vidare på något sätt? Vad önskar programmets du? Ambition är att alla unga, eller vision ska jag säga, att alla unga som vill starta företag ska våga ta steget. Så ambitionen med den här dagen är att vi lämnar här och ni känner att vad fan, kan de där töntarna på scenen starta bolag, kan väl jag? Ungefär så. Och hela min roll handlar om att försöka samla positiva krafter i att göra bra för Sverige. Inom entreprenörskap och inom hälsa för barn och unga. Där lägger jag väldigt mycket tid, och jag är jättetacksam och glad över att människor som är väldigt upptagna, och du med Leo, att få med. Vi har varit på alla högskolor och universitet i Sverige och lika många gymnasieskolor de senaste 5 åren. Och vi har mentorprogram, jag vet inte om Jenny pratade om det kanske. Eller hur, Jenny? Det gjorde hon. Så att det är jättekul det här.
Jag tycker likadant, och jag vill verkligen rikta ett stort tack till er allihopa för att ni tar er tiden att komma hit och dela så öppenhjärtligt om alla de situationerna som ni har liksom hamnat i, kanske lite självförvållat, och vill dela med mig av den här inspirationen till er att det är liksom ett beslut bort. Och som du sa, alla kanske inte ska bli allt entreprenörer, men vi måste överväga det som ett seriöst alternativ till våran framtid. Och för några här inne så vet jag att det kommer fortgå ett litet runda bordssamtal precis här tillsammans med entreprenörerna. Så för er som vet att ni ska vara med på det, och för er som ska hålla i dem, så skulle jag vilja säga att ni kanske tillsammans ska lämna den här salen först, så att det inte blir... Leo, får jag bara göra lite reklam först? Ja. Vi pratar ju om fruar och sådär, och min fru flyttade med mig till Ryssland. Det är inte så många fruar som gör det. Och hon har är journalist och författare, och hon har skrivit en bok som egentligen bara är till för er, som heter Det svenska techundret. Och om ni vill veta hur det är att starta de här bolagen, nu är det ju självklart de här framgångsrika svenska bolagen, men där beskrivs det liksom precis hur du startade, och det är bolagsbyggartips, och hon gör inte det här för att tjäna pengar, utan hon gör det faktiskt för att inspirera unga och äldre att faktiskt ta sig själv i kragen och våga. Det är en super, superkul bok. Tack så mycket. Tack hörni för att ni har ställt upp, verkligen. Och till er som ska vara med på runda bordssamtalen, som sagt, ni kanske också ställer upp och så tack får så vi mycket. Lite ordning på det här. Tack så bra. Tackar. Hej. Jättekul, verkligen. Då ska vi se om jag kan få något ljud. Kan jag få? Ett, två. Så hörni, och vi ska runda av. När ni andra börjar gå ut så tycker jag att ni ska stanna upp bara en liten stund här. Så jag skulle vilja upp alla arrangörer på scen, så att ni får se vilka vi är, så ni kan prata vidare. För jag tycker det är häftigt att höra om... Det handlar om den här startup-communityn. Oavsett om ni har en egen idé eller om ni ska hoppa på någon annans idé, så finns det hjälp att få. Vi kan vara lite spindeln i nätet, eller hur, Lena? Det gör vi ofta gärna. Sätter ihop folk, så har ni ingen egen idé och vill jobba med en annan idé, så tveka inte att prata med någon av oss här på scenen. Det är vi som står bakom Young Startup Day. Och jag tycker det var fantastiskt inspirerande att få höra alla stories. Och jag hoppas verkligen att det är någon av er som sitter här idag som ska sitta på scenen om några år, helt enkelt. Så drivkrafter, inte ge upp. Vi har pratat passion, allt ifrån att vi börjar sälja glasspinnar, eller hur, till att vi faktiskt gör blocket i Ryssland. Och affärsidéer är ofta fel från början. Man behöver våga testa, skruva, testa igen. Och knyt kontakter, hitta mentorer, kanske någon här, någon annan i publiken. Så jag vill ge er en varm applåd, och jag vill att ni ska ge dem här en varm applåd. Och vi ger varandra applåder bara för att bygga startup-communityn här i regionen. Tack för idag!